Jag har ju ofrivilligt hamnat i förskingringen och måste ta mig in till City varje morgon. Du är spenaten. Spenaten. Spenat är gott. Spenat är gott med stökigt. Och vet vad jag har noterat? Folk är komplett dumma i huvudet. Jaså, kom på det nu. Exakt. Vet du vad det är? Folk, gubbar som kör bil, som zigzackar mellan filer för att liksom hitta... Du menar på vägen in i de dumma huvudet? Ja, för där ute är de ju bra. Ja. Var bor Men, du? Jag bor inte, jag är i Sydkorea. Men, men det sjuka är att, vet du hur många, i synnerhet kvinnor det är som sitter och smsar när de kör bil? Nej. Det är för många. Ja, och du vet, du åker så här liksom, i morse så räknade det 10 stycken som satt där på. Ja, som jag sitter nu med min telefon lite här. Ja, men gubbarna kör fort som fan och krånglar. Jag är säker på att de smsar, för jag har en polare som spelade Pokémon Go och krockade för ett tag sedan. Okej, okay. Vad de håller på, ännu värre. Välkomna ska ni vara till Eurotalk. Denna vecka har vi besök av Bosse Plånbok. Nej, för fan. Nej. Bosse Bank. Bosse Bank. Han är brorsan med Janne Plånbok. Samma affärs. Bosse Bank, mer än stora plånboken ska jag säga. Helt rätt, för det var Janne Plånbok som var på snurra i Göteborg. Hoppas de har vissa. Men det är ju där skillnaden går mellan mycket pengar och inte så mycket pengar. Antingen så behöver man jobba med plånbok eller så jobbar man utan plånbok. Och det är ju det bank då antyder att det behövs ingen plånbok. Vad fel det blev där. Bosse Bank, även också known as Bosse Johansson, ordförande i Älvsborg. Och då tänkte jag bara direkt haka på Noah här och Christian och i programmet där vi låter det goda rulla. Vi tar tid på tiden och kilometerna är... Ja, de är många och långa och demokratin verkar vara svår att fånga. Ja. Men nu tänkte jag så här, i våras när vi var här så satt vi ändå och pratade lite grann om att ni hade värvat ganska bra inför säsongen och så i Älvsborg. Men säsongen lär ju inte ha blivit som ni hade hoppats på. Nej, det har den inte blivit hittills, så nu är det inte så många matcher kvar. Så att, vi lär ju ha svårt att nå Europaplats som vi siktar på då. Så att, vi får väl... Ja, som det ser ut nu så ligger vi i mitten och vi kanske kommer där också. Det är vi ju inte vana vid. Det är ju första gången på 11 år som vi inte är med i toppstrid. Ja. Får man då inflika en grej här? Vi har ju sett tidigare Helsingborg under några år, som, och ni också då såklart, har ju parallellt presterat klart bättre sportsligt än vad plånboken, ursäkta uttrycket i det här fallet, tillåter eller borde göra. Har den liksom anomalin eller den överprestationen... Är det rimligt att tro att den kanske är över nu? Att det blir svårt för er att nå Europa varje år framöver? Ja, varje år är svårt. Alltså, vi har haft en exceptionell tid egentligen. 9 raka år i Europa. Det är ju få klubbar som har haft det. Så jag tror kanske det är svårt att ha 9 raka år framöver. Ja, men ska vi säga att ni når 5 raka eller 3 raka igen? Ja, vi tror ju inte att det är över. Så. Mm. Men däremot så tror vi att vi behöver bygga kärnan igen, om jag säger så. För vi hade ju en generation av egna... spelare som kommer från egna juniorled som Lindroth, Berglund, ja, dels den generationen, men senaste generationen är ju mera Oskar Hiljemark, Marcus Rodén, Sebbe Holmén, Simon Hedlund, och de har vi ju sålt nu. Sen har Anders slutat också, det spelar säkert roll det med, men framförallt så är det, tror jag, den här fasen vi hade med de egna unga, och nu har vi en ny kader på gång då. Vi har ju lyft upp 5 spelare nu från egna led till A-truppen, så att vi... Det gäller att ni har råd att behålla dem bara. Ja, absolut. Ja, men det tror jag vi kan ha, eller det kommer vi att se till att vi har, så att vi har en bra bas att stå på. Men det är inte så lätt att varje generation skapa egna spelare. Ja, vi måste det, för vi kan aldrig värva bättre än Blåvitt, AIK och Malmö. Vi försöker ju göra det också, såklart. Smartare kan ni värva förstås, men inte... Men inte med mer pengar då, utan vi måste ju också bygga inifrån och underifrån. Har ni några som är på väg tillbaka? För ni har ju alltid varit väldigt generösa med att släppa spelare som vill gå utan att stoppa dem. Och någonstans, vad jag tror, så är det väl att behålla en bra relation så att de vill komma hem igen. Är det några sådana på gången? Nu gick det Samuel Holmén hoppades vi. Ja, men nu skrev han ett nytt kontrakt i Turkiet och tjänar ju bra med pengar där nere, får man ju säga. Han är väl den som ligger närmast i hans i sådana fall. Men sen har vi ju ute ett antal spelare som kommer att vara ute i några år till, tror jag. Så jag tror inte att det ligger nära till hans så. Hur ser du på Magnus Haglund med tanke på att de tränare som varit innan har ändå levererat?
de resultaten som är, och han gör inte nu. Och på pappret kan man väl säga att det är ju, om man säger, ni har fortfarande bra spelare och kanske inte levererat på den nivån i år. Det är alltid, det blir alltid lätt att liksom peka på tränaren. Det blir alltid så om det går lite, lite tungt så. Men Magnus gör ett fantastiskt jobb i att också skapa nästa fas, om jag säger så. Då. Och matchar ju in nu de här unga egna och så också. Så att vi ser långsiktigt på vår relation med Magnus. Vi vann ju ett SM-guld med Magnus, vi vann ett SM-guld med Jörgen Lennartsson, vi vann Svenska Cupen med Claes Ingesson. Vi tog ju 9 medaljer de senaste 10 åren och spelade Europa 9 år i rad. Så att vi tror jag, vi tog medalj i fjol också, ska man komma ihåg, med Magnus då. Så vi känner oss ändå relativt starka. Är laget egentligen är laget verkligen bra nog för att nå Europa, eller att det ska göra det? Det tycker inte jag på pappret, att det känns som att de... Vilket har varit olika lag under hela säsongen, känns som. Jag menar, det som laget som är nu är inte samma lag som i våras. Nej, så är det. Och det hade en väldigt tuff start, och det var väl det kanske som satte lite ton i början. Vi förlorade 5 av de 6 första matcherna. Eller de 4 av de 5 första kanske. Så att det var, vi halkade ju liksom efter på en gång sådär. Sen får man ju vara lite elak och säga, eller jag har ju hävdat, och jag kanske har fel, men att framgångarna har kretsat kring en person. Och det är Anders Svensson. Du tänker på. Anders var det för det är ju en, alltså, herregud, det är en spelare som går utom på allt annat. Och kommer förmodligen göra det på historia. Absolut, han är vår bästa spelare genom alla tider. Det är svårt att tänka sig att bli så. Ja. Men man ska komma ihåg att de tappade, eller ni tappade, inte bara Anders utan Johan Larsson också. Ja, apropå drivkrafter och ledare. Sinele, Rodén, ja. Hedlund. Men jag tänkte just med ledarskapet, så var det ju, det var ju lagkaptenen och vice lagkaptenen som försvann där. Alltså den före lagkaptenen och den... Viktor Claesson. I Anders generation, jag vill gärna hävda att det är Anders. Men... Jo, men alltså det jag försöker säga det är att det var ett tungt tapp i omklädningsrummet när 2 stycken kulturbärare lämnar samtidigt. Som ändå Johan. Och sen så... var det andra tapp, men de två var ändå, som du och jag satt och pratade om med Anders, när Anders inte var lagkapten längre, då var det att, men Johan är ju en pådrivare utav rang. Absolut. Han försvann inte. Väntar du att förlora Viktor Claesson också nästa fönster? Viktor kommer att gå, om det är i fönstret nu i januari eller om det är nästa sommar, det får vi se. Men vi är rätt säkra på det. Och det var ju nära i somras också. Vi är ju en klubb som liksom är positiva till att man går ut också. Så är det. Vi försöker ju inte liksom hålla kvar. Vi hade ju inte velat tappa Rodén exempelvis i somras till Crotone. Det var ju, vi ville ju inte det, men samtidigt så ville Rodén verkligen iväg, och vi unnar ju honom det steget och så vidare. Sen Crotone har ju haft det tufft i starten på den här säsongen. Då, men den här avvägningen då, om man kollar med FCK som bestämde tidigt att vi släpper inte en enda spelare som vi vill ha kvar någonstans. Vi kan inte göra så som klubb. Varför inte det? Vi måste attrahera de bästa, eller försöka attrahera de bästa 16-åringarna exempelvis runt omkring som kommer till oss när de väljer gymnasium. Och då måste vi vara ett exempel på en klubb där man också kan få chanser och bli såld. För annars så vi måste ha den auran kring oss, så att man gärna kommer till oss, för man vet att inte vi stoppar spelare. Och dessutom så har vi det här med att vi vill att de ska komma tillbaka också. FCK har ju råd att säga så och göra så som de gör. Vi måste hitta vår modell då. Men Sjuhäradsbanken, det går ju ingen nöd på, så det är väl bara liksom att... Ja, nu är det inte jag som äger den banken. Vad gör den här? Mina kunder och sparare och allmänheten skulle tycka att det var fel. Det är en annan sak bara när vi bestämmer sina spelare. Det tycker jag är hävdat att det här Deloitte, den här Money League som gör Europa... och de gör här i Sverige också, att inte ha med spelarförsäljningar där är för mig helt obegripligt, eftersom det är kärnverksamheten för typ 95% av alla fotbollsklubbar runt om i världen. Det är 5% av klubbarna som sitter högst upp och bara köper. Alla andra utvecklar, utbildar, och det är för mig helt obegripligt att det inte är mer. Om jag har fel så tror jag Porto har ungefär 30% av sin omsättning. Det har varit mer, tror jag. Ja, någonting. Men jag vill inte överdriva. Det är ju att sälja spelare, alltså köpa från Sydamerika någonstans och sen så säljer vidare. Den rapporten riktar sig väldigt mycket till de här kommersiella kraftverken där ute snarare. Den handlar mer om att visa vem av dem som är bäst, störst, starkast varumärke mer än någonting annat, och visa hur det... Jag tror kanske det låter jag vara osagt. Jag har ju fört diskussioner med flera av de svenska företrädarna för det här, och de hävdar ju bara att det är...
Och det är som misshandlat, det är oberäkneliga intäkter, men det är det, ju inte det. Fast det är ju det också. Men nivåerna på det med oberäkneliga, men det är ändå så att alla klubbar i Sverige, till och med FCK, är en säljande klubb. Ja, men nu vill Ludde gå vidare. FCK kan inte hålla honom, de kommer bli tvungna att sälja honom. Men så här är det, Bosse, att jag tycker väl att det är en del av er verksamhet att sälja, en del av alla klubbar i Sveriges verksamhet att sälja, oavsett om det är då internt i Allsvenskan eller utomlands. Och om man slår ut på en 10-årsperiod, då ser man ganska tydligt ungefär vad snittet ligger. Det kommer skifta de extrema topparna, eller lite, men snittet över alla år kan man hitta är ganska konstant. Det onormala, alltså det extraordinära, det är åren när en allsvensk toppklubb inte säljer. Mm. Det är det som är galna, det är inte att de säljer. Och det är där jag tycker de får fel. Alltså att allsvenska fel, klubbarna, de säljer. Mm. Så enkelt är det. Då ska jag säga så här, det är volatilt och alltihopa. Ja, men publikintäkterna, det är om något är volatilt. Alltså allt, det kan ju vara en jävla skandal som händer ner på Borås Arena. Då kommer inte 3000 pers nästa match och få påverka nästa match. Det är också liksom någonting man inte kan safea. Det går inte att safea det, men däremot så kan en spelaraffär vara mellan 0 kronor och kanske 20 miljoner. Mm. Eller kanske ännu mer om det är väldigt exakt. Det är liksom en enskildhet som kan ge så många miljoner. Därför måste man se över tid. Det är 5 år som skulle räcka att se. Och sen så kan man väl budgetera med, för det har jag hävdat, med mellan 50-75% av det 5 år, alltså rullande genomsnittet. Mm. För det är ju också du som ekonom, det är ju att inte utnyttja resurserna, att inte liksom vara modig nog och kalkulera. Och det är den affärsrisken man måste ta, tror jag. Men liksom, det gör ju vi, vill jag påstå. Alltså, exakt, och det säger inte att klubbarna inte gör det. Klubbarna gör det. Det vi investerar mycket är egentligen långa kontrakt. Ja. Så ska man komma ihåg att det kostar pengar. Men det har vi varit. Klubbarna gör ju den här. Det här jag menar att Deloitte, alltså de missar en väldigt viktig parameter, kanske den enskilt viktigaste, för kunskapen sitter för 95% av alla världens klubbar i att köpa in billigt, värva, förädla och sälja. Men den som kom nu, den som var specifik på Sverige, det var inte med spelarförsäljningar den heller? Nej, okay. Men däremot hade de en stapel som var med, alltså intäkter med och utan spelarförsäljningar. Okay. Så var det. Men det de valde att prata om var matchdagsintäkter och... Exakt. Alltså då var det ju kommersiella intäkter, sändningsrättigheter och matchday. Det var egentligen där det snurrade runt. Och det som var ganska intressant att se, det är ju hur lite egentligen sändningsintäkter ni har. Jag tror att de ligger runt 16%. Alltså om man rensar, de intäkterna som Malmö fick för Champions League som ligger kvar och drar upp hela liksom, snittet på hela allsvenskan, så ligger de runt 16%. Mm. Och då säger då liksom de från SEF att det är omöjligt för oss att lägga ut ett spelschema, för vi vet inte vilka som går till långt i kupper och du vet sådana saker. Men det måste vara lika svårt från sig hockeyn klarar av det, men de vet ju inte hur långt folk går i det jävla COL eller vad det nu heter och hur långt de snurrar på där och liksom hur matcher det är. Jag menar till exempel att spela en hemmamatch en söndagkväll 17.30 är inte bra för exempel AIK mot Norrköping. Om det är en söndagsmatch och Simon vill ha den på söndagen, då får klubben sen bestämma. Vi vill ha den matchen matchstart 14. För då kanske folk kan gå med barn och alltihopa och sen hinna hem och inte allt för sent. Men Simon styr det ganska mycket. Men så länge Simon inte lägger in mer än de här 16% som det är, då tycker inte jag de ska få liksom får styra så mycket över klockslaget eller inte ens vilka dagar, utan klubbarna i större utsträckning ska få bestämma vilka dagar de ska spela på. Därför svenska klubbar måste öka intäktsmassan. Och då, för att få fler folk att gå på matcherna, ni förstår era besökare bäst och då måste ni liksom säga så, okej, om det nu är så att vi måste spela på en söndag, då är det ni som avgör vilken tid det är, för ni förstår era besökare bäst, men så är det inte idag. I en ideal värld så vore det bra om det vore så. Samtidigt som jag vet ju hur tuffa förhandlingar det är att få de pengar vi får ifrån tv-bolagen. Och att föra den diskussionen, nu var inte jag med i senaste diskussionen, men jag vet ju hur svårt det är att få den makten över spelschemat gentemot tv-bolagen. Och de har ju det som en definitivt krav. Men er största intäkt är matchday. Punkt slut, så enkelt är det. Och då måste ni maximera den. Och i dagsläget kan ni inte göra det. Man kan tycka så, man kan ha den uppfattningen. Men svårigheten är ju, vi vill ju ha ännu mer från tv-bolagen. Det är det vi vill också. Ja, men då ser ni, den dagen ni når upp till den här nivån,
fine. Då du kanske vi ta med dig i nästa förhandling. Då. Nej, men jag vet, jag vet ju hur det faktiskt är på, i tv-hus i och med att man själv har, är där och snurrar emellanåt. Då kan det faktiskt vara en tablå. Alltså någon som har bestämt en tablå och säger att vi kör den matchen den och den tiden. Men det är ju absolut inte det som är bäst för klubben. Utan det är ju någonting som passar in i linjärt, ett linjärt tv-tänk någonstans som gör att, att matcherna går de tiderna. Och jag menar den brittiska ligan och i viss mån Italien, de blev ju inte stora för att det snurrades runt på matchtider som det gör idag, utan det var ju under rätt många år byggdes upp en kultur att klockan 15.00 i England på lördagar så spelades fotboll. Och söndag i Italien. Söndagar 15.00 så kickades igång då. Det var ju så de gjorde. De tog ju inte hänsyn till match sändare tv-bolag. Även fast jag gillar att man kan se många matcher nu, men någonstans så tror jag man måste sätta lite hårdare krav på det. Apropå pengar och intäkter så är det ju så att, som ni säkert vet, att jag ruttnade på att vinna hela tiden i hörnspelet och började liksom känna lite grann på Europatipset. Det känns väldigt bra för mig. Och valde då att utmana herrarna här i studion på Europatips. Och jag kan säga, jag har aldrig varit inne i en sån dålig, alltså jag är som formsvacka i Europatips just nu. Jag fick ju bara 10 rätt. Martin 12 alltså. Martin där inne 12. Jag sa det, jag hade en riktigt bra vecka. Vad är det här då? 4. Kristian spelar enkelrader. Men alltså 12, vilken rök du på? Landskronan och sån här tror jag hemma. Mot Tvååker. De spelade kryss. Mjällby kryssade väl? Det här ser vi Martin sända. Nej, Wales Georgia, sorry. Alla torskade på den. Jorgen sabbade det. Fan, nära för 13 alltså. Och nej. Du satte Linköping där också, det är starkt. Men jag har bara snitt. Ingen aning. Snittpoäng, ja, du ser. Men vadå snittpoäng? Ge mig totalställningen. Alltså, han är ute i kontrollrummet, nu får han fan kämma till sig. Totalpoängen, hur svårt kan det vara? Nej, för jag missade första veckan, jag visste inte att det var. Det är klart det är snittpoäng. Det är självklart att det är snittpoäng. Och det här stämmer ju inte, för jag har fler rätt än vad du har. Kontrollrummet går i Noahs ärende här, ja. Vilket jag tycker är jättespännande. Men det här är också intressant. Jag har fler rätt än David, ändå har jag... Ja, men det där är... Kan vi ha två parallella tabeller som man ser? Ta bort snittpoängen nu, för det är ju fel. Du gillar ju olika mätvärden. Ska absolut. Vi inte ha snittpoäng och totalpoäng? Ja, absolut, men då ska snittpoängen vara rätt. Det är det ju inte här. Det är att se bortanför det presenterade. Och var trygg i prestation. Absolut, men det får gärna vara rätt siffror som presenteras. Men det här är ju rätt, fast det är en annan siffruppsättning. Men till nästa vecka, Tomislav, så kan väl du försöka få en totalställning också. Och rätt snittpoäng också. Härligt. Ja, men det är kul i alla fall. Ja, det är kul. Europatipset alltså. Tänk att allt är väldigt grönt borta vid min. Ja. Mycket grönt. Det var ju väldigt, väldigt stökiga matcher måste jag ändå säga. Ja, svår kupong. Det var väldigt ingen utdelning. Nej, det var ju inte det. Så då, det är ju sådana veckor Martin är i topp. Absolut, det tror jag också. Ja, vågar liksom jag ska ärligt talat säga så att jag hade väldigt dålig koll på så extremt många här matcher. Så det är faktiskt mer tillfälligheter än att vara bra spelat. Det är aldrig tur. Nej, jag sa det. Mer tillfällighet. Bra, bra. Du, Sverige v Luxemburg blev ju en, eller Luxemburg v Sverige blev ju en match där vi fick reda på inför att Ola Toivonen är en bra targetspelare. Inte riktigt min bild av Ola, men hur som helst så blev det ju seger och det blev en lustig historia i slutändan. Vad säger ni om matchen? Att det var väl en typisk svensk, alltså vi är lite bortskämda, folk glömmer bort hur det har varit. Jag menar, Luxemburg borta på 90-talet och bara 2000-talet. Vinst 1-0, det är väl typ genomsnittsresultatet eller på att säga. Vi hade dessutom ganska mycket målchanser. Jag tycker inte vi spelar bra, men vi hade ganska mycket målchanser och kunde ha gjort fler mål. Mm. Så det är ingen snack om att det var en rätt okej prestation liksom. Jag tyckte snarare det var det som var resultatet fine, statistiken också helt okej liksom. Man hade väl tillräckligt många avslut, även om många av dem kom efter målet, om jag inte missminner mig helt. Ja, och det kanske var lite sämre. Men jag vet inte hur det var. Jag var där, men då det liksom det som man tänkte på var att vissa spelare som man ville se ta kliv framåt och se att de verkligen kunde vara med och bära det här laget genom kvalet, tyckte jag inte riktigt att man såg det med, och det är väl det som är oroväckande. Typ Oscar Hiljemark, typ John Guidetti.
Och kanske även Jimmy Durmaz i det här fallet. Nu har vi ju alternativ till Durmaz som Sam Larsson är frisk, men Hiljemark har ändå, är ändå rätt pressad av Alexander Fransson i mina ögon nu, och Guidetti är pressad av vem det än är som spelar där. Men det som är lite slående också tycker jag, både i det faktum att Guidetti förmodligen bänkas nu ikväll då mot Bulgarien till förmån för Toivonen, och att det ser ut som det gör med vår forwardsbesättning, och att vi måste spela 4-4-2 till Jannes liksom föredragna spelmodell. Jag tycker att svensk färgspelarmaterial gör det. Dels exponerar man in mittfältet ganska mycket när man har få alternativ där som är tillräckligt bra, och dels så har vi inte tillräckligt många bra centrala anfallare egentligen för att spela med två. Så jag skulle hellre se att man spelar 4-3 av den anledningen. Då ser du Martin om det. Jag håller med om att 4-4-2 är ett system på det sätt som Janne spelar som är att exponera centralt. Och ni vet ju alla vad jag tycker om man exponerar centralt i banan. Så det är ju min kritik. Och så är det en farhåga med Janne Andersson är att han har aldrig spelat internationella matcher. Han har bara mött svenskt motstånd. Eller, men ni förstår vad jag menar. I tävlingssammanhang har det nästan alltid varit svenska motstånd för honom. Och där är ju 4-4-2 raka linjer. Det är helt okej, för vi är inte så himla bra i Sverige på att spela med mellanytorna. Även om det har blivit väldigt mycket bättre de senaste 5-10 åren, så är det fortfarande så att de här mellanytorna mellan en rak mittfält eller två sittande mittfältare som är en rak 4-4-2 eller ett utformat 4-4-2 och en backlinje, det utrymmet utnyttjas inte i Sverige, vilket blir väldigt tydligt mot Holland. Det jag tycker att det är hålet, alltså det var nästan som man satt och tänkte att det här blir 5-0 till Holland, alltså för de hittar det här hålet hela tiden. Att Holland inte gör mer sen tycker jag handlar mer om att de var ineffektiva än att vi var bra. Och det är min lite farhåga även mot lag som Bulgarien. Vi ska ju slå ett lag som Bulgarien, men de är också så spelar ändå lite med mellanytorna, och det är ju apropå det att exponera det här centrala mittfältet. Det är ju då steg två. Det kan man ju lösa om man har två riktigt riktigt arbetsamma och skickliga centrala mittfältare. Och just nu så kanske då inte Hiljemark riktigt, han är ju dessutom nu stumpetad i Palermo, vilket också gör att det kanske matchrytmen inte är där och så vidare. Det är ju nästan som ett sånt som Rodén passar bättre ett sånt system än vad Hiljemark gör med. För Rodén han är rappare och han är mycket bättre på att täcka större ytor. Sen är Hiljemark en bättre fotbollsspelare med boll. Men det är en annan roll då. Jag tycker det känns hugget som stucket mellan Hiljemark och Fransson från början. Men som säger, i det här systemet så känns det som att Hiljemark, han kanske inte behärskar det han behöver behärska för att fylla den rollen och vara tillräckligt effektiv. Och är det inte säkert på att Fransson gör det heller? Föredrar Rodén i sådana fall då. Men han har mer dynamik liksom. Men kommer man till den slutsatsen så är jag liksom av åsikten att Sverige kanske borde packa tre spelare centralt istället, sätta Ekdal framför Hiljemark och Fransson, eller Hiljemark och Rodén. Men oavsett så liksom, det är fortfarande tidigt, och jag vet inte hur mycket av en värdemätare en sån här match är. Man har ju sett John Guidetti göra mycket bättre matcher än den han gjorde där till exempel. Han var ju själv inne på att det var hans bästa landskamp någonsin efteråt. Jag tror det var ett sätt att försöka avverka kritik, för att han kände själv att det inte hade funkat riktigt. Och frågan med honom är lite grann, tycker jag, hur mycket tid ger man honom att hitta rätt i landslaget innan man plockar bort honom, och hur mycket ska man låta honom använda landslaget som en plattform och komma i form? För att han är ju inte ordinarie i Celta. Det var ett tag sedan han var inne i en riktigt bra period, från sett U21 EM egentligen, där han var en symbolfigur och bra, men det är ju rätt länge sedan den här Feyenoord-säsongen ägde rum nu. Liksom. Så vi pratade om det förra sändningen ju, var väl att han faktiskt behöver hitta en klubb där han får kontinuerlig speltid. Jag tror att John inte är, alltså Celta är ett riktigt bra fotbollslag. Att inte platsa där är ingen skam. Det är ganska få svenska spelare som skulle göra det historiskt sett. Liksom. Så att om han går till ett bra lag i en liga typ i Holland eller kanske även i Frankrike, men eller Grekland som Marcus Berg är, det tror jag att det skulle, då kan han bli en ordinarie spelare i landslaget. Annars ska vi också komma ihåg att det kommer några fantastiskt intressanta forwards underifrån. Ett helt sjok av dem egentligen. Så det kan ju rätt fort. Jag menar, vem vet hur länge Strandberg, Isak och Azoro. De typerna, Azoro, men han är väl mer kanske en kant då, men när de kommer in så att, och jag så här, med Toivonen in på banan, vilket jag tycker så här, Ola Toivonen, det lilla jag sett av honom med Franken nu, vilket är extremt lite, och det jag ändå känner honom så tidigare, så jag menar, jag tycker att det är helt okej att han är vem är bättre i Sverige? Jag skulle kunna tänka mig Toivonens största problem har ju varit att Toivonen är som bäst i mellanytan där vi har haft Zlatan. Så Toivonens roll har egentligen aldrig varit, han har ju inte varit i närheten av talplats. Ja, men som spelartyp tycker jag han känns mest naturlig att ha bredvid Marcus Berg egentligen. Alltså, som enhet känns som att de två fungerar bäst. Vi får ju också naturligare, för även om Ola är en forward nu mer och kanske inte är samma utpräglande mellanytterspelare som han var när han spelade Malmö, är ju att han, eller i Holland, det är ju att han fortfarande är ju, naturligt sett kommer han närmare mittfältet. Så man får ju, bara att han spelar så kommer du få
lite lättare skydd för de två centralt på banan. Jag hoppas ju på att Isak Kiese Thelin kommer igång ordentligt nere i Bordeaux. Det är en spelartyp som vi inte har nu. Exakt, för min bild är att både John och Marcus är sådana som går. Mm. Men med Isak skulle vi kunna få den person som man faktiskt kan sätta upp bollen på, någon som kan ta emot och liksom, och det är ett kan... skithus liksom. Vi får inte bort det. Nej, hans betydelse för det U21-laget är långt mycket större än vad folk ville förstå. Gudetti var jättebra, men det var Isak som var den stora. Men det är Gudetti får ju lite den rollen, tycker jag, ser ut som där i alla fall nu, att han hamnar i för mycket target-situationer för den spelare han är liksom. Mm. Någonstans, det blir lite skevt. Men det fanns ju bra saker också, tycker jag. Dels tycker jag som han hittat en roll till Emil Forsberg som kan bli väldigt bra. Han kom in i den här Traustason-rollen som han hade i Norrköping lite grann, alltså, där han blir väldigt mycket fri och spelbar då mellan backen och mittfält. Martin Olsson, ja, hela vägen. Ja. Mm. Och Victor Nilsson Lindelöf ser ju ut att vara strålande mycket bättre än alla andra i det här laget. Så det är ju en bra grund att stå på, för Forsberg behövs. Jag menar, vi kan prata mycket som helst med anfallare. Väldigt få krafter i det här laget känns tillräckligt konstruktiva för att hota många gånger, men han bryter ju mönster och har kommit tillbaka nu, utvecklingen i Red Bull också. Det känns som en perfekt plattform för honom. Ja, absolut. Och bara sista med Gudetti, jag har ju räknat ut honom ganska många gånger, för jag tycker inte att han alltid har haft den här naturliga, men han har ju makalös förmåga att alltid ändå ta de här stegen. Så att kommer han till en mindre liga eller mindre lag där han får spela och göra mycket mål, så kan han absolut vara en framtida viktig forward för ett landslag som kommer göra så här 10 mål kvar liksom. Men han är inte där nu, alltså, så jag tror han kan bli en bra landslagsanfallare även om han inte är en fantastisk klubblagsspelare. Han behöver inte vara dominant i La Liga för att vara betydelsefull här. Vad säger Bosse Bank då om landslaget och spelarna? Nej, men jag tänkte samma sak som Martin egentligen, att vi vinner med 1-0 borta mot Luxemburg. Det är så Sverige är och ska vara på ett sätt också, på något sätt. Vi ska ta oss vidare genom att vara Sverige. Och sen var det väl en hyggligt bra match ändå, vi skapade rätt mycket chanser och sådär. Sen är jag tittar lite extra på Hiljemark eftersom han kommer från oss och så där. Jag tycker att han inte riktigt fick ut det så bra som han är då. Sen är jag förtjust i Rodén också, verkligen. Mm. Alltså, han kan ju vara som två spelare på ett innermittfält, Rodén, genom att han sliter och sliter sönder liksom motståndarna på något sätt. Ja, och spelar man som man gör så finns det behov för en sån spelartyp. Mm. Och jag vet att han tekniskt sett inte går att mäta sig med några av de andra faktiskt. Men... Även om mittbackarna är bra så tycker jag att det finns en annan mittback som kanske också borde vara med. Det är Pontus Jansson naturligtvis. Som... Mm. Vi återkommer till honom. För han ska vi återkomma till honom och Leeds alldeles strax. Sen ska vi säga det att slipsen i Luxemburg gjorde ju faktiskt några räddningar som var helt okej. Okay. Det är de fjällklass. Nej, det var ju absolut inte. Men däremot så kan väl jag eftersöka lite mer skärp i avslutet från Marcus Berg, ja, som hade några riktigt fina lägen, absolut, där han faktiskt måste ha bättre kvalitet i avsluten. Om man nu är den här stora målskytten som vi ska ha. Det hade varit intressant, tycker jag, att se typ Gudetti i Panathinaikos lag när han får igång. För jag tror ju att John skulle göra 30 mål i en sån liga, ett sånt lag. Men kanske. En annan sak. Så är det. Vi kollar de andra resultaten då från landslagsmatcherna. Ska komma där. Det är ju stor skandal, eller skandal. Det är... Per Mathias Högmo är under väldigt hårt tryck i Norge, och vi som följer Allsvenskan och Djurgården vet ju att han är i grunden, tycker jag, en väldigt duktig både ledare och verkar vara en bra tränare. Han säger att det är många spelare i norska landslaget som nyligen har bytt klubbar som kan påverka lite grann hur det ser ut i landslaget, men han verkar inte komma igång där alls. England 2-0 mot Malta, de var inte speciellt nöjda med den insatsen, och folk är inte nöjda med Rooneys insats överhuvudtaget. Nej. Och det känns som att de vill trycka in honom för allt i världen, i lag. Vad säger de om Englands match? Jag såg den inte, men jag läste, och den som får mest beröm igen är ju Dele Alli, som egentligen är spelaren som spelar där de vill ha Rooney på många sätt. Ska du få ut max av Dele Alli, jag är inte säker på att du har någon plats för Rooney i laget. Så att den ekvationen kommer inte gå ihop. Och jag tror att Southgate, det största tjänsten han kanske själv är att helt enkelt ta det där beslutet. Nu är det ju lite blessing in disguise det här med Allardyce. Allardyce första besked var ju att göra Rooney kapten och sen säga att jag kan inte bestämma om han ska spela eller inte. Han bestämmer själv var han spelar och om han spelar. Vilket ju är först och främst att underlåta sig själv.
en spelare bara baserat på mycket erfarenhet och sen också gör det väldigt svårt för sig att ta sig ur det. Så nu har de en gyllene möjlighet igen, tycker jag, att göra sig av med Rooney i landslagssammanhang. Vi kanske kan gå tillbaka till den här första skylten. De är lite hetsiga där ute i kontrollrummet. Och där har vi Germany mot Czech Republic 3-0. Och det är fascinerande någonstans med det här tyska landslaget. Det är väldigt sällan de går på pumpen i kvalet. Alltså de bara rullar på, eller hur? De är en maskin, absolut. Och, ja. det är ju det man vill, det är det man vill nå. Sen vilken nivå maskineriet är på, så att säga. Jag kan väl tycka, för att säga någonting om Sverige, så tycker jag att det är precis lagom bra det här. Det behöver inte se bättre ut. Det är ett helt nytt projekt, eller ett i alla fall väldigt mycket nytt projekt. Jag tycker det finns grejer, till exempel i försvarsspelet, för första gången på väldigt länge, där man faktiskt har en trygghet bakåt som ju är jätteintressant. Och det tycker jag, utan att jag är någon stor förespråkare för nya målvakten som ju verkar vara vald, men vi har liksom tre fjärdedelar av en backlinje som ser jättefin ut och finns stora möjligheter att rätta till fjärde positionen då. Vilken tänker du på då? Ja, gissa vilken kant. Jag är vänsterfotad. Ett bekymmer som jag tyckte var förvånad över att ingen pratade om, nu kommer han ju från skador hela tiden, vilket vi ju är såklart en del av problematiken, men Ekdal, alltså förväntar vi oss inte mycket mer av Ekdal? Jag förväntar mig mycket mer av Ekdal. Ska inte han leda det här landslaget? Han har ju fått en, vad man förstår, när Janne tog över så var det väl två personer egentligen som han pekade på. Det var ju Granqvist som lagkapten, men sen så var det ju Albin Ekdal också. Jag tycker att man måste ta in i beräkningen att han har varit mycket skadad, men jag tycker att man ser momentet av honom, att han har något form av driv, att han liksom både liksom på något sätt står upp mot den här stackars 16-åringen. Det var i och för sig rätt roligt. Kan man åka dit för barnmisshandel om man klappar till? Det var roligt var när han försökte andra skallförsöket. Så orkar han inte. Så han liksom gned pannan mot Ekdals rygg. Så han snöt sig. Ja, det var fruktansvärt roligt. Men ibland så ser man de tendenser man såg i EM. Du vet, när han sätter en boll i djupet framåt och sen sätter fart själv och går framåt. Att det är liksom... han rör om, men det är väl klart att man vill se mer, men han har varit man vill skatad. Se mer, och jag menar, om vi nu pratar om att vi bygger det här bakifrån och att målvakten är vald och att backlinjen faktiskt första gången på väldigt länge ser ut att ha liksom instrument och spelare för att spela ett intressant försvarsspel, ja, då är nästa pusselbit och då fortsätta bygga framåt. Det är ju att då vill jag att Ekdal ska sitta fullt ut där. Och sen sitta sidan, som i spelet eller nej, pusselbiten ska sitta. Och sen får vi hitta, och jag är helt övertygad om att vi kommer att hitta liksom de personerna som ska ackompanjera honom på mittfältet. Så att, jag tycker återigen, det ser precis tillräckligt bra ut. 1-0 mot Luxemburg, perfekt. Och jag tycker ju bara att det som var roligt på Ekdal, att man fixar känslan. Jag har ju alltid hävdat att han ska vara en sittande mittfältare. Jag vet att han har bra kvalitet när han kliver fram och sådär, men jag ser honom som en riktigt, riktigt bra sittande mittfältare. Han är tillräckligt snabb, tillräckligt tuff, han är riktigt spelintelligent, han har rätt bra touch. Han skulle bli en grym sittande mittfältare om han själv ville. Ja, och det kanske faktiskt är så, den här sittande mittfältspositionen som jag håller också med om, att jag ser också hellre honom där. Jag är också helt övertygad om att han skulle plocka på sig mindre skador i den positionen än i den här när han ska liksom dundra framåt. För det finns ju faktiskt ett frågetecken här nu. Han har ändå blivit så pass gammal, även om han inte är jättegammal, 27, att han är skadebenägen. Det går ju att sitta här och säga, jag kan tänka mig att sitta här och säga att han kommer alltid vara det. Vi kommer inte få se honom pika för att han har så pass mycket skador och det finns en skadehistorik som vi måste dra en slutsats av det. Han landar i skador hela tiden. Tough shit, jättetråkigt. Och då är det ett frågetecken på Ekdal, absolut. Tråkigt. Han är så Polen-Danmark, vilken holmgång det ska ha varit, säger de. Jag såg inte matchen. Och Polen fortsätter ju ha ett spännande lag. Och Belgien, 4-0 mot Bosnien. Okej, typiskt Bosnien. Roberto Martinez resultat, så kommer de förlora med 2-0 mot någon. Ja, fast han kan ju inte vara sämre än Wilmots. Så jag tror att han kan utmana honom. Okay. Men då har jag en grej till panelen. Bosse Bank, Åslund och Noah och Christian, spetsa öronen för att fjäll rasar.
Inte så mycket egentligen för målet som Island gör i slutet mot Finland. Därför att det hade inte hjälpt egentligen i sak, men då började jag fundera. Alla ni som, och jag ser inte att det är ni här, men folk som sitter och tittar, som slår fast och tycker att man är idiot som inte vill se målkamera då när det är VM-slutspel. Då är det så här, var är målkameran nu i kvalet? Det är samma tävling. Men helt plötsligt så blir det någon form av slutspel där det är de 32 eller 24 bästa lagen som är kvar. Där målen är viktigare, eller? Vad sa du? Där målen ska vara viktigare. Ja, men eller? De är ju inte det. Nej, men menar du? Det är ju helt sjukt. Så fall ska vara målkamera varenda jävla kvalmatch också. Men det är ingen som sitter nu och gnäller att det är kanske inne eller ute. Utan då får man väl ta hela vägen ut, eller hur? Ja, det, som kanske, det här är helt sjukt. Det kanske är det som är främsta argumentet mot målkamera, tycker jag. Exakt. Att fotboll ska vara på samma sätt på alla nivåer överallt, och det är det som gjort fotboll så stort. Mm. Man kommer aldrig kunna ha målkameror i alla ligor. Nej, och när fucking jävla Andorra har en hemmamatch, då vill jag för alla de som pratar om målkamera, då ska det vara en jävla målkamera på den matchen. Eller när San Marino lirar, eller när Sverige det lirar. Det hade ju varit ganska enkelt för UEFA att ha det i alla sina tävlings. Det är inte så himla många matcher de har, så det hade faktiskt varit möjligt. För i ligorna går det ju inte liksom, för du ska ju ner i systemen eller något som helst. Så jag håller med att det är fel att det är så. Ja, men det är samma. Jag har det överallt. Om det ska vara så ska det vara överallt. Den här klockan som piper, det är väl hur dyrt det är. Också, liksom. Ja, absolut. Det är ju omöjligt. I alla fall i högsta divisioner. Men varför? Nej, men det är ju samma, det är lika illa där. Kolla, nej, kolla, jag tycker, kolla jag champion, att det är en pengarfråga. Gärna, ja, men kolla, i mån av pengar, ja, så ofta som möjligt hela vägen ner i division 6. Nej, men det, så, om man väljer att införa det i högsta ligan, då ska du fan haka på så länge det är elitfotboll. Kör på, lägg massa pengar på det. Fast jag tycker då blir det mer amerikansk sport, att det blir liksom så jäkla detaljviktigt allting. Och jag tycker just mål tycker jag. Liksom. Men varför? Jag bara, då skulle jag hellre vilja ha en kamera som granskade alla de här jävla defensiva fusken som hela tiden... Tröjdragningarna. Ja, för det är ett mycket större problem. För det är ju typ 3 målchanser per match, medan vi har en mållinjesgrej, det är typ en gång var 50 match då. Så jag som spelare. Jag är ju försvarat filmningar alltid, därför att jag är så trött på det här att folk inte ser hur mycket fusk det sker åt andra hållet, som är 10 gånger mer än filmningarna. Det ser jag som ett mycket större problem. Det borde bli pengarna att få. Men då tar vi då den här situationen som är målvakten har bollen, den är död. Mm. Okej, det där målet kommer betyda jättemycket för Island, de får 3 poäng. Har ni väl förut hört ramsan de har för Hasse Backe, eller hur? Mm. Nej. Min backe, din backe, hans backe. Det är jättekul. Skitsamma. Målvakten har ju handen på bollen. Då vet ju alla vi, det var ju så gammal klassiskt, du vet när man lirade på skolgården. Man la handen på bollen, den är död. Även om man inte riktigt hade kontroll. Exakt. Så, ja, handen på bollen. Ja. 5 fingrar på bollen, då är bollen kanske död. Kanske här vi har sanningen någonstans. Exakt. Då kommer någon sån här som utskjuten ur en vulkan, kommer en islänning och bara mörsar in bollen. Och de vinner i 95 minuter, alltså 95 plus lite till. Och Hasse blir ju förbannad, givetvis. Och pratar om att det här är ingen jävla försäsongsturnering, Kalanka-turnering i Abu Dhabi. Utan det är kvalet i VM. Men det målet då, min kära vän, ska det vara en liten kamera där som kollar också, eller? På handen på bollen? Jag tycker väl att någonstans måste man kunna ställa krav på domarna också. Sen tycker jag att för dem är det oftast, i väldigt många fall upplever jag det som, svårare att se om en boll är helt över en linje eller inte, med tanke på att det handlar om så här mycket, än att se om en målet har en hand på bollen. Han har dessutom ofta hjälp av linjedomare och, vad är det, heter de, straffmålsdomare, målmålsdomare. Så att något krav som man kan ställa på dem också. Och då upplever jag att bedömningsfrågan som gäller om hela bollen är inne eller inte är i regel svårare än att se de där sakerna. Mm, okej, okay, härligt. Jag vill bara... Det är ingen lätt väg han har, Macke. Nej, det är klart inte. Det är sjukt alltså. Det är ju inte som du sa, uppförsbacke. Men jag vill bara slå fast vid att det ska, om vi nu ska resonera lite grann, Christian, och liksom... Men hypotetiskt. Hypotetiskt nu, Christian. Hypotetiskt, okej. Okay. Mm. Då är väl att det ska vara i varenda jävla kvalmatch. Sydamerika är ju såklart vi kan inte ha olika regler. Det funkar ju såklart inte. Så att om vi ska resignera och leka med den tanken, vi ska inte resignera, men ta något fattigt kan land. Kan man tänka sig bara UEFA då, för det är ju olika förbund. UEFA kan ha sina EM-turneringar.
i kvalspel och i slutspel. Nej, jag tycker men VM-slutspelet har man bestämt att det ska vara målkamera. Ja, då måste FIFA se till att det finns överallt. Exakt. Mm. Det är bara lite men om UEFA väljer att ha det på EM och har det sina kval till EM, det måste också vara okej. Ja, men det, så får vi göra vad fan de vill, men det ska vara konsekvent. Mm. Antingen eller. Det blir ju ändå, tycker jag, gränsdragningsproblem. Sen ligger någonting vad du säger, Noah, men det är ändå så att det händer ju massa saker som är precis lika viktiga som att bollen är in, alltså att det blir egentligen mål eller inte, som nu med Island. Så du kommer alltid kunna ha ett argument att införa mål, eller att införa kameror på ytterligare en grej och ytterligare en grej. Jag tycker den enda gränsen man kan dra är att det inte ska finnas målkameror alls. Det är ju liksom min, alltid varit min hållning till det. Och jag vet att jag är i minoritet i fotbollssverige. Åh fan, jag kan säga det. När jag öppnade upp den lilla kakburken i VM-studion i Brasilien, när jag tog ett litet samtal med Hamren inför 2,7 miljoner tittare, så kan jag säga att det rasslade till i inkorgen. Du vet, under tiden man satt där så hörde man så här, ding, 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 ding. Och det var liksom så här, idiot, du kan ingenting, idiot, du kan. Och sen kom det någon så här, stå på dig. Och sen så var det så här, idiot, idiot, idiot. Och du vet, Twitter, du bra vet, på sådana. Var det något stå på dig? Och det roligaste av allt var att bara, damn, 5000 till följare på Twitter. Och där var det så här, din jävla idiot. Det var en riktig så kallad Twitterstorm. Som har du varit indragen i? Ja, jag känner mig lite indragen i den Twitterstormen. Ja, det gjorde också, du också, faktiskt, för du klev ut och tack för det förresten. Ja, det för då kan jag säga att om ni råkar ut för en Twitterstorm någon gång, så är det bara ducka i två dagar, för sen har det blåst över. Och sen går man ut och så kör man ingenting. Bygons. Men apropå Twitter, så emellanåt så dyker det upp faktiskt geniala grejer där ute. Eller ganska ofta. Ja, fast alltså, inte på den här inte nivån. På den här nivån, nej, nej. Men det finns mycket bra grejer där ute. Återigen, vi är ju faktiskt begåvade med en stor portion trevliga följare. Ja, det är inte svårare men, än så. Men den här Robin, tror han heter. Han har gjort något riktigt bra. Ja, han har alltså skapat ett Eurotalk bingo. Mm. Känn på den. Oj. Men nu får man också se vad det står. Det har jag lite problem med. Ja, fjäll drar till till Nordkorea, fotbollspolitiskt. Intressant projekt. Borrell då, hur spännande som helst. Ta tid på tiden, den kommer ju i början, så att den som sitter med det kan ju kryssa in redan från början. Symboliken på Borrell, fjäll någonstans, jag vet inte om jag säger det. Landar in, det kan jag faktiskt säga att det är avkastning på eget kapital, det är Martin. Borrell då, vad vet jag? Och Borrell får backa band, det tycker jag nog att jag också kan få, eller hur? Ja. Kan jag två pluffar över en fjäll och en Christian? Där. Ja, det gäller ju att ta sig i hamn i bingot. Så att det, ja. Väl, det gäller att visa spelförståelse i bingot. Exakt. Helt enkelt. Bojan dyker upp som är ganska ny. Nej, den är därför en sportcheferi. Atletico de Madrid kommer ju varje sändning, kan jag säga. Åslund betonar subjektivitet. droppar gammal brittisk spelare. Övning, case. Jag är så jäkla trött på, säger Borrell varje sändning, tror jag. Borrell droppar för gammal brittisk spelare. För gammal. Nej, det tycker jag inte du skulle göra. Men jag tycker absolut att det här är en produktionsidé. Jag är lite förvånad att det inte finns marknaden. Det är så briljant det här. Och det är fan. Vi kommer in med låneansökan till Sjuhärads. Men fattar man. Startup. Det som är att man borde ju köra någon bingo. Det blir svårt hur man ska göra det. Eller så kör man någon livesändning någonstans. Att vi sitter på någon restaurang eller lite där. Ja, exakt. Och så kör vi ett Eurotalk. Men vi delar ut en bingobricka samtidigt. Och så får de någon bra pris. Det tål att tänkas på. Ja, men det är spännande med såna här grejer. Vi jobbar ju alla i våra... Vi har ju våra default-lägen. Liksom. Ja. Så är det ju. Och det här är ju... Här är ju någon som säger att hej, här är ditt default-läge, eller det här uppfattar jag som ditt default-läge. Och det är alltid spännande att få det nyllet helt enkelt. Mm. Och det fick vi ju här ganska rejält. Ja, med stor kärlek. Hur spännande som helst är det. Vad vet jag? Ja, men det är ju det. Okej, okay. Ivan Turinas handskar skulle vi ju hitta en vinnare till också. Just det. Ja, och jag tror att vi kan ha gjort det.
Bra jobbat. Jag vet inte hur vår kära kroaten tror jag fanns med också i som en bingoruta. Men nu duckar han, så det verkar inte bli någon. Du, kroaten, kan du komma in hit? Hade vi någon vinnare eller? Jag kommer visa på Facebook senare. Aha, okej. Okay. Jag tror du skulle ta ut en vinnare. Jag skickar alla till familjen till dig. Aha. Kommunikationen i projektet. Vi har en vinnare. Ja, skönt. Kommer vi att ses men, på Facebook sen? Men den kommer presenteras på Facebook. Fattar vad moderna där är. Där och då. Mm. Härligt. Nu till England då, där Pontus Janssons nya ramsa i Leeds ska vi ta och lyssna till. Spetsa öronen. Pontus Janssen's magic, he wears a magic hat. When someone throws a brick at him, he'll head it fucking back. He heads it to the left and he heads it to the right. And if we get promotion, we'll sing this song all night. Oh, Pontus Janssen's magic. He wears a magic hat. If someone throws a brick at him, he'll head it fucking back. He heads it to the left and he heads it to the right. And if we get promotion, we'll sing this song all night. Det låter ju mäktigare på arenan än den där kanske. Ja, alltså, men if someone throws a brick at him. Han hade en mink med prislappen kvar. Ja, visst. Mm. Så du vet, uppe i Leeds är det inte så fett just nu. Så man köper saker, men man plockar inte bort prislappen. Så man kan alltid byta det. Det är en ny grej. Ja, exakt. Men Pontus Jansson, har han liksom landat in i Leeds och blivit den här liksom the man, the shit, the myth? Ja, han har ju det. Till min stora glädje faktiskt. Han är väldigt omtyckt bland fans och media och alla. Varför det? Hur kan det gå så fort? Liksom det? Ja, dels har väl Leeds fansen suktat efter någon att tycka om, tänkte jag säga. Att, och just mittback också är någonting som på något sätt är dirty Leeds. Så. Mm. Jag menar, vi har haft Jackie Charlton, Norman Hunter och Lucas Radebe och Dominic Matti och Jonathan Woodgate och så vidare. Och så Dominic Matti. Chris White. Och just att få till ett mittbackspar, och Kyle Bartlett är ju också väldigt, väldigt bra. Så att de två tillsammans är liksom, eller Bartlett heter han va? De två tillsammans har verkligen skapat en känsla bland fansen. Och Pontus Jansson, förutom att han spelar enkelt och skickar bort bollen och det här klassiska, så gör han en och annan dribbling också. Och gör, dra bollen bakom foten och lite sånt där som gör att folk så att han hade ju fantastiskt veckan när han tappar den på egen plan halva och glidtacklar tillbaka den sen bakom stödjebenet fint med sulan togs ut. En av mina bästa vänner Lidsvens, han har gjort en sån compilation som han har lagt ut på sin Facebook-sida om Pontus Jansson genom åren. Det är massa Malmö bilder där han gör en massa bra saker. Han spelar lite för hög ibland. Han är omtyckt som 17. Men han är ju för bra för att hamna i en sån, nej, för fan, i sån liga, dock inte i sånt lag. Nej, okej. Han vill inte permanent nu, sa han. Jag hoppas verkligen. Alltså, problemet med Lid, det är för första gången på 15 år nästan, eller åtminstone 13 år, så kan man känna en viss optimism, tycker jag. Men problemet är att de tre viktigaste spelarna, båda mittbackarna då, och Pablo Hernandez, som är nummer 10. Problemet, man har gått över från att spela 4-4-2 till att spela 4-2-3-1. Mm. Och det är negativt Anton som, för det innebär att han får inte starta, utan det är Chris Wood längst fram. Då. Men då har de i nummer 10-rollen Hernandez. Han har ett 6-månaders kontrakt och båda mittbackarna har 1 års. Så att alla tre i liksom kärnan i det nya Leeds, som varför det går bra helt plötsligt, har inlånade spelare, så det kanske är lite där orolig över det, så det är lite bara det är, de här spelarna har ju inte hamnat där om inte han har haft den presidenten trots allt. För att fråga en grej, när Martin då kastar ur sig att han är för bra för att spela i en sån liga,
Samtidigt som vi kanske eftersöker att John Guidetti ska liksom landa in i en lite sämre klubb för att liksom göra sina mål och sådana saker. Hur står sig Championship? Alltså, är den så dålig? Alltså, pengamässigt är den ju riktigt bra. Jag vet inte om det är femte bästa ligan alltså, i lönemässigt i Europa. Men den är inte så dålig tycker jag. Nej. Nej, det mycket var, år, det alltså. Var inte mer, men jag tycker Pontus Jansson är bra nog för att spela Premier League tycker jag. Det tycker jag. Det är möjligt att han är. Men det finns många klubbar i Championship. Jag upplever ju att alltså, en stor del av Premier League-klubbarna, de sista åtta i alla fall i Premier League, är ju i paritet med de översta tio i Championship nästan spelmässigt. Ja. Och liksom, titta på vilka tränare som är där nere också nu. Det är rätt många skickliga tränare. Då gör det sådana fall ett klokt val som kommer till en anrik klubb där det är en president som är väldigt... Jag känner inte honom alls, jag har träffat honom, jag har hört vad folk säger, men han är en ny historia, han har gjort väldigt bra grejer sportsligt med Cagliari över lång tid, så han har aldrig haft fotbollsögon någonstans, låt vara att den är galen på andra sätt. Så jag ändå tror att han kan, då har han ju kommit till en klubb som, då är det bra vad han gör. Jag tänkte på det den här hösten, Borrell har ju sagt till mig under ett par, tre års tid att Cilino vet vad han gör och det kommer att bli bra i längden. Och jag har inte trott ett dugg på det. Men jag börjar faktiskt på att fundera på om det ligger någonting i vad Borrell säger. Till slut. Jag har fan bytt 7 managers på 3 år tror jag. Eller 2,5 år. Men helt plötsligt så kanske pusselbitarna börjar landa på plats. Men det är också någon sån här grej. Vem är som manager nu? Gary Monk. Men det var för att skakade i början också med Monk nu. Ja, på säsongen. Absolut. Det var när han började med 4-4-2 funkade inte alls. Och så bytte han då till 4-2-3-1. Och vi vunnit de 5 av de 6 senaste. Mm. Vunnit nu. Man vill ju ha lite i Premier League. Absolut. Men liksom så att la toppla i Championship. Fast det där är ganska fascinerande med Leeds. Under några år så var ju... Och jag tror rätt många av oss som har följt den brittiska fotbollen länge, vi har en bild av att Leeds är ett lag som ska, medan 92 så var det semifinal i 0-2 var det semifinal, 92 vann ni. Ja, precis. Ja, det var ju semifinal i UEFA-cupen 0-0 också, så 2 semifinaler i Europa 2 år i rad. Men 0-0-0-1. Bilden är att det är ett lag som ska vara högsta serien och sådana saker, men det börjar bli väldigt många år sedan och absolut. Jag tror att liksom, det var helt fel tid för Leeds att inte vara med liksom på tåget. Jag delar din uppfattning. Därför att det har gått oerhört mycket pengar in i andra klubbar som har lättare tror jag liksom, att hela tiden ställa sig bak. Newcastle är ett jättebra exempel på det. Att det var, om man säger så här, det var rätt år att åka ur. Ja. För att man dels har den där gigantiska fallskärmen, men har man ändå tagit lyckats... del av de här tv-avtalen och byggt en bas där. Men det var väl ett par klubbar, Leeds den mest anrika, men som trampade snett där precis när det var dags. Alltså, Portsmouth en annan, nu har de ingen samma historia riktigt, men de gjorde exakt samma misstag mer eller mindre. Och det är helt sjukt hur stor betydelse det faktiskt har. Har fått en gyllene generation av spelare i rätt tillfälle, så har skapat en plattform som faktiskt är, det har jag aldrig tänkt på, men så är det ju verkligen. Ja. Liksom. Jag hade Leeds lyckats ta sig till Champions League när de chans. De satte ju allt på rött på roulettebordet och sett 0-1, 0-0-0-1. Och hade man tagit sig till topp 4 placering även 0-2 och kunna, då kanske vi hade varit en av de största klubbarna faktiskt. Nej, men, så jävla, det var ju en chansning som gick åt skogen. Generation av spelare funnits på 2000-talet relativt sett. Då hade ni ju varit topplag, även om såklart det kunde inte räddas ändå. Men tänk, jag hade tänkt på att det faktiskt... Det finns faktiskt en 5-10-årsperiod där det faktiskt har betytt extremt mycket om man har haft. För att, det vet vi alla, er generation av spelare eller vilken klubb man än pratar om, även för en klubb som Barcelona, så är det ju, det finns ju generationer. Hade den kommit vid ett tillfälle, då hade plattformen varit där. Vi hade ju några spelare som vi var tvungna att släppa iväg då. Danny Rose är ett exempel, det finns många man kan nämna. Tack vare att klubben gick faktiskt i konkurs 2 gånger om på 3 år. Liksom. Lennon också, Lisa. Allting, ja, Lennon, absolut. Mm. Och Milner. Milner också och Joe Hart. Och det är liksom, ja. Men det var det man tänker på med de klubbarna, både i Leeds och Portsmouth och andra fall också, som inte kapitaliserar på det här på samma sätt, det är ju att det alltid sitter högre upp. Vem är det som sitter där och håller på? Och då i samma sak, hade Aston Villa och Sunderland gått igenom samma period för 10-15 år sedan, det vill säga innan tv-pengarna började ramla in i ännu större utsträckning, så hade de inte kunnat skvalpa kvar på samma sätt som de har gjort nu. De hade varit ner och harvat i League 2 också, helt övertygade om båda två, för att den inkompetensen som de har liksom, de har ju parasiterat på det här tv-avtalet och räddat sig med hjälp av mycket pengar i många år. Hade de pengarna inte funnits där, så har de har ju skött sämre än alla klubbar i hela ligasystemet nästan. Jag hävdar ju att om man ska gå lite ytligt då, men Villa Park, jag satt och kollade lite bilder på här i veckan. Fan vilken fin arena det är. Jag har ju varit där någon gång, men den är ju kanske ligans finaste. Sidospår, viktigt med sidospår.
Vad hette målvakten nu igen som stod 0-1 där, som var lite... Leeds. Vad sa du? Ja. Vänta här. Martin. Ja, nej, Nigel Martin. Jag tänkte säga Mervyn Day, men det var ju innan. Nigel Martin. Och han som kom efteråt då? Paul Robinson. Paul Robinson var det. Där har vi det. Vad tog han vägen? Det vet jag inte vad han tog vägen. Jag vet, han blev Tottenham. Vi kan ta Tottenham också. Mm. Och gjorde väldigt mycket misstag. Ja, så blev han väldigt tjock tror jag också. Han gjorde han stod ju i landslaget borta mot Österrike var det va? Han missade en hemåtpass från Gary Neville och så rullade rakt in i mål. Sen var det slut. Så var det. Så var det. Sen har vi inte hört av honom. Du, jag råkade springa över någon artikel om Guardiolas nya regler i Manchester City. Det är ju som att gå tillbaka till när så här boarding school känsla. Du vet, det är ju förbjudet att sitta och hålla på med mobiltelefonen när de är där och det är när man ska käka tillsammans och liksom, det är ju oerhört stränga regler han har liksom infört i... Alltså om det stämmer att de inte får telefonen när man har i omklädningsrummet när man står och äter, det tycker jag hör till, det är rätt. Man sitter och äter tillsammans, ska man inte sitta i sina mobiler. Det tror jag är bra för lagandan. Precis som att alla lag, och alla, inte arbetsplats, men alla lag, jag tror någonsin har funnits, är det ju så att det är omklädningsrummet så är mobil av. Liksom. Så där är sånt bra, men om det nu är som det rapporteras, att han inskränker på den andra tiden, det är kontraproduktivt. Det är 1000% säker på. För du måste låta människor få sin frihet under sin vidtid, annars så kommer du i slutändan. Det är väl det som gör att han bränner ut folk liksom. För vem orkar vara med en person som ska styra sånt? Det är så puckat alltså. Han gick ju och liksom cuts players internet usage. Det var den som var intervjuad, var det Kollarov eller någon i den där som tyckte att det var väldigt hårda regler, men att han gillade det för att han får chansen att jobba med den absolut bästa i världen och sådär liksom, och att de är ändå på jobbet eller något sådär. Jag är bara fascinerad över hur tvådelat någonstans, men han ser att de är på jobbet och då ska de inte hålla på med annat, utan då är det fullt fokus på det de ska göra. Men att det på något sätt är kontroversiellt att man sätter hårda regler för när de är på arbetsplatsen. Det är någonstans det. Jag tycker egentligen inte att det är så konstigt. Jag tycker bara att det är så konstigt att det är så sällan hårda tag runt. Men han har ju såklart ett extra stort mandat med sin situation när han kommer in i den otroligt framgångsrika tränarhistorien har. Jag förväntar mig egentligen inget, så jag tycker bara det här är ju Guardiola såklart. Det är klart att han skulle göra det här. Han är ju beredd och alltid att ta det ett steg längre än någon annan tränarkonkurrent kan tänka sig att göra. Och jag tror att det inte är så många andra tränare som är beredda att ta det här steget. Mm. För att det är ju ett jävla statement och steg att ta. Men att han tar det, jag är helt övertygad om att ingen här inne är förvånad över det, utan vi förväntar oss att han ska göra det här. Att inte sky några medel för att få alla pusselbitar precis där han vill ha pusselbitarna. Och så pusslar han det här pusslet i 2 säsonger, 3 säsonger och sen är han out, för att man pallar inte. Alltså, det är ju som att gå i kloster såklart, skulle jag kan tänka mig, och köra med honom. Det är också intressant det du berättade, att Karlov sa att han... Var beredd att göra det. Ja, det, men att på det mandatet du pratar om. Ja, men vilka spelare skulle men ska du komma till oss? Du vet att vi har de här reglerna. Jag är helt övertygad om att väldigt, väldigt få fotbollsspelare skulle säga nej av den anledningen att personliga friheten Får jag ställa en fråga till er då? För att det man har pratat om väldigt mycket, och det är ju att de som håller på med individuella idrotter, alltså friidrottare och sånt där, de är bättre på att ta hand om sina kroppar och liksom se sin kropp som ett verktyg och verkligen på något sätt en lite mer seriös inställning till liksom sin träning, återhämtning och sådana saker. Finns det någonting att ta utav inom fotbollen, att man skulle kunna liksom höja upp liksom synen på att man inte bara är fotbollsspelare utan man är en toppidrottsman? Förstår ni skillnaden hur jag tänker? Och att man skulle kunna utnyttja den tiden mera som de har under en arbetsvecka, om man nu börjar prata med det, från match till match. Hur man liksom kanske rehabbar eller prehabbar eller stretchar. Jag får intrycket av att svenska spelare, yngre svenska spelare, har det förhållningssättet mer. Alltså jag tycker att
Det var för långt tycker jag nästan. Jag tänker kulturen i klubbar också. För att jo, jag tror det handlar om typ de här BP-gänget nu, Ludvig Augustinsson och Tibbling och Gudetti, de här. De verkar inte göra något annat än att träna. Nu får alla jurare på det nu, så att Tibbling är ju BP-kille. Ja, men de började väl där. Men och det är ju de ett exempel, men jag tycker man ser det även i flera fall av yngre spelare, att de verkar väldigt, väldigt upptagna av att hålla sig i form hela tiden och träna extra och vad det är för någonting. Så att det, jag tror att det kanske är en generationsfråga. Liksom. Zlatan är ett bra exempel också på någon som har gjort det hela vägen. Sen tror jag i person att det där är så det jag tycker man ska vara väldigt vaksam på. Jag tror inte på den vägen som Gunde Svan och filosofi, det finns ju många efter det. Jag tror vi pratar om olika andra saker. Du, ofta blir det fokus på den fysiska maximeringen. Men det är också marginalnytta som sjunker varje grej du gör. Liksom, har du nått, jag menar, det är klart att man inte ska äta pasta eller att äta sockerprodukter eller du vet, såna, det är ju självklarheter såklart. Vi förutsätter att de har kommit förbi det, att de äter nyttig mat. Så här. Men att bli sen de här extrema, det ska man bara vara om det passar en psyke. För att du tappar ju någonstans, och det här handlar om ett fotbollslag. Det är därför jag är lite kritisk till man, Guardiolas där, eller om det nu är så att de är, för det är trots allt det är väldigt olika individer i fotbollslaget. Vissa mår inte bra att bli för hårt styrda. Och de som inte gör det, då handlar det om att marginalnyttan du tjänar på att göra dem lite bättre fysiskt. För det är ju tveksamt, tveklöst så att du blir bättre fysiskt om du äter lite nyttigare eller sover några minuter till. Men när du jagar den här lilla biten, på vissa spelare så tvingar du in dem i ett fack rent mentalt, så du tappar den här istället. Och någonstans så måste man också känna av vad som är den mentala förberedelsen som maximalt. Och den fysiska. Men det är väldigt mycket prat om den fysiska, men så glömmer man den andra. Men det jag tänker på, ursäkta jag avbryter det, men jag ska bara haka på det här snabbt. Det är att det finns oerhört mycket tid över. De kanske har en och en halv timmas träning på förmiddagen och liknande. De kanske har någon form av teori någon gång under veckan och sådär. Men det finns utrymme också att lägga upp, med alla de resurserna som klubbarna har, att lägga upp individuella träningar. Det kanske inte alltid är att man ska bli starkare, utan det kanske är att du ska gå och träffa en idrottspsykolog och prata mer för att du blir nu bättre. Nu pratar vi om saker som jag tycker är absolut relevant. Att du ska bli bättre och starkare psykiskt. Eller du måste, fan Noah, du är lite stel i höftböjen. Absolut. Du måste gå iväg och jobba lite mer med rörlighet. Alltså att man sätter dem, och då kanske är att individuellt så är det fler träningstimmar där man är liksom, det är individanpassat. Och sen går man ihop i det kollektiva och jobbar liksom mer och utnyttjar veckans timmar mer. Nu pratar vi om någonting som klubbarna borde vara bättre på. Ja, men det är det jag säger. Att det kommer för min bild är så här, att spelare, alltså, jag menar, redan på min tid, vilket det ändå är, slutade för 10 år sedan, liksom, så la jag ju säkerligen, jag var inte den mest professionella, jag hörde säkert in till dem som var lite mer noga än andra, men jag la 5-6 timmar om dagen minst runt en träning. För det blir det med förberedelser, nedjogg, behandling, extra rörelseträning. Så det här att man tränar en halvtimme och gick därifrån, det var ju liksom, det är 20 år sedan det var. Så alla, och den här nya generationen spelare, de tränar för mycket. Fast både jag och nej, när man är på träningsanläggningar runt omkring i Europa, så ser man ju ganska ofta att träningen är över och sen sitter de i sina bilar och drar. Men alltså, sen går man hem och då har grejer du gör hemma. Du vet liksom inte. Ja, men vi har ju följt spelare med så här Eurotalk-spelarna bland annat, och då ser man ju, då drar de ju. Och det är ganska vanligt att det ser ut så. Jag tror det ligger något i vad du säger, men jag tror också att det går åt det hållet mer och mer i klubbarna, att man går åt det hållet. Men går man tillbaka 20-30 år, så var ju inte. Det var nästan så att man såg i England då, så var de som sysslade med friidrott, det var idrottsmän. Men fotbollsspelare, det var någon annan. Liksom. Mm. Och att det här med bonding och team spirit och så vidare, vilket är enormt viktigt i fotboll. Det är det som skiljer kanske lagidrott också mot individuell idrott. Att du måste också connecta, och du kan få ut på 11 spelare på plan. Så kan, om du lyfter liksom gruppen, så vinner du matcher oftare än om du individuellt sett är extremt skicklig. Men att hitta den här kombon är ju utmaningen, tror jag. Man kan ju tycka att fotbollsspelarna borde ju som individer vilja det här mer än vad de gör. Mm. Det är min erfarenhet, att fotbollsspelare kanske
är ett annorlunda släkte, det individuella idrottsmän. Men det, det kanske så det är. Alltså. Man ser hur även unga tränare, det, är ju, det finns en ganska liten frihet och det gör att man inte föder den utvecklingen av individ, alltså det ansvarstagandet. För det finns ganska lite frihet när du är 16 år. Du får ju inte träna hur du vill, för du ska ju träna på ett visst sätt. Och så där. Så det ska jag säga. Däremot så är David inne på någonting som jag tycker, hade jag varit tränare så hade jag ju definitivt gjort som du sa, att inrikta absolut tag in någon, för det mentala, för mig handlar inte om mental träning i grupp, det handlar om att så hjälp, prata med en beteendevetare, psykolog, kalla vad du vill. Det tror jag absolut är någonting man skulle göra, men sen skulle man ju börja bryta upp träningen i, men som tränare, jag är ju där från 8 på morgonen till 6 på kvällen, jag vill träna dig, är de här timmarna och är de här timmarna, och det förvånar mig att det inte är, det skulle jag göra extremt mycket mer. Och det handlar som du säger inte om belastningsträning så ofta. Det handlar faktiskt om mycket man kan göra. Det kan jag tycka ibland att tränarna, ursäkta mig att säga, för de jobbar ju massa med förberedelseanalyser, men det blir nästan för stor vikt av det. Istället så glömmer man bort hur mycket utvecklingspotential man har och man har idéer. Jobba med grupper. Jag menar, plus hur att många man... av de unga spelarna vet egentligen? Det är så mycket att göra. Och där tycker jag du är utöver någonting intressant. Och det är ju idéer som Guardiola har. Sättet han gör här är ju såklart att han ställer de här extrema kraven. Det gör han ju också för att sätta. Han stresstestar ju såklart. Det är verkligen kollar och liksom bredd och underkasta sig. Jag är Pep Guardiola. Jag har den fasta övertygelsen att okej, Låt vara som Martin säger då, att det blir så här mycket bättre, men jag behöver så här mycket bättre för att vinna alla de tittarna som jag någonstans vill titta eller vill vinna och liksom föra fotbollsutvecklingen framåt. Det är ett sätt att kalibrera truppen också. Han inventerar ju truppen och vem är beredd att gå i, ja, men det tror jag, vem är med mig, vem är mot mig. Det tror jag däremot, inte att han är ute efter den här biten, för det skiter han kanske, men som du säger att man sätter ju också en kravställning som gör de som är med honom, och de som inte är med honom, de skiter han i, vilket jag tycker är helt rätt. Det här får en del kritik från svensk håll för att han struntade i Zlatan. Men herregud, om han har valt en väg och valt några spelare och det är en begränsad tid att lägga på dina spelare, fokusera på dem som gör dig bättre som lag. Inte på dem som står utanför och som du ändå inte ska använda. Det är ju tyvärr så. Det menar inte jag med om man skiter i unga killar, men en sån Zlatan är ju så här, spelar du inte honom, då har han ju valt en väg där. Det kunde han väl kanske vara rakare och sagt till Zlatan, du ska inte spela någonsin mer än mitt lag. Men ibland tycker jag att folk attackerar Guardiola för någonting som gör det Christian sa nu, att han har ju valt några, han stressade några, de som inte pallade det, ja, då valde han några andra. Liksom. Alex Ferguson var ju en mästare på det. Exakt. Ja, men han, det gjorde han under decennier på något sätt. Han lyckas ju plocka bort otroligt fantastiska fotbollsspelare i rätt tid. Ja, när han kände att de tog för stor plats i omklädningsrummet. Absolut. Nej, jag ångrade mig. Vi går vidare. Nej, ångra. Du, England har ju bjudit in Mancini för ett snack. Oh la la. Och kanske då att Mancini skulle ta över engelska FA. Vad tänker ni kring det? Nej, tänker jag. Vad är alternativen, tänker jag? Om exakt. Det är Southgate och de här snubbarna, Allardyce-typerna. Jag tycker England vacklar som vanligt mellan en ytterlighet till en annan ytterlighet, och så testar man, det gick åt helvete med en Big Sam typ som det gjorde med Kevin Keegan också på något sätt, va? Till att nu ska man utländsk, och så misslyckas den, då ska man ha en Big Sam typ igen och så vidare. Det är fantastiskt. Men Big Sam får man ändå ge att han har det bästa rekordet någonsin som en Englands manager med 3,0 i poängsnitt i tävlingsmatch, kommer aldrig att slås. Så att en hatten av för Big Sam. Vi kan tangera. Alltså. Jag tycker taktiskt liksom finns det väl egentligen anledning att titta på Mancini, men hans personlighet, tanke på hur han har försvunnit från klubbar på sistone, hur han alltid utmanar sig själv till martyr, säger att han är ett offer för andra omständigheter, lackar på klubbledningar, håller på. Det här jobbet är där man skapar sig flest fiender i världen bara genom att ta det. Jag tror inte att han är ett dugg anpassningsbar. Men vore inte, när jag såg det, vore inte lite så här... nej, men du vet så här, Svennis plockade med Mancini från Sampdoria till Lazio. Svennis pekade tidigt ut att han skulle bli tränare. Svennis har haft det här jobbet tidigare. Det känns som att lärjungen ska liksom kliva in och ta det här. Även fast det roliga är ju att varje gång det här jobbet blir ledigt nu så anmäler ju Svennis sitt intresse och säger att han arrangerar. Svennis säger att jag är tillgänglig om de skulle fråga. Men finns inget vackert poetiskt i om... Jag vet inte om vackert och poetiskt är
här rimmar så bra med FA och engelska fotboll. Men vad är alternativen? För det är det relevanta. Alltså jag vet inte, nu man läst mer om Southgate och vad de har tänkt med honom och så här. Nu oroar ju till exempel uttagningen av Glenn Johnson ganska mycket i första matchen här, men man måste ändå se det över tid och så. Det, han har ju någonstans försvunnit från miljöerna där engelska tränare harvar genom att ta sig in i förbundet, där det är lite andra tongångar. Det är den här Dan Ashworth som styr ovanifrån och så vidare. Och hur länge tror du att han kommer få styra vidare? För han har ju har några misslyckanden nu under bältet. Ja, men de är ju rätt hoppfulla. De menar ju att de befinner sig någonstans typ 2004, där Tyskland var 2004 i sin omstöpning av alltihopa. Sen finns det en massa andra problem i England som gör att det kan ske saker på vägen. Men för att återgå till Southgate så liksom, kanske att ska man ha, de har ju varit inställda på att ha en engelsman tidigare. Och kanske att man ska ha plocka någon ur de förbundsmiljöer snarare än den här liksom lilla dammen med 4-5 tränare som vi är så erbarmligt trötta på att höra om nu. Att det skulle så bli... du tror att Southgate är ett bättre alternativ? Jag tycker bara att med tanke på hans historia som tränare så är det ju märkligt att han ens är aktuell för ett sånt jobb. Ja, men det är så tråkig också. Ja. Jo, det är det. Men jag tycker att han skiljer sig lite från de andra. Och det är klart att hans facit i Middlesbrough är ju en usel trend. Liksom. De går från att vara ett okej mittelag till att åka ur Premier League. Han får sparken. Han vann alla kvalmatcher med Englands U21-landslag, men de floppade när det var dags i ett mästerskap. Så liksom, det är klart att det finns mest stora frågetecken för honom. Men om det finns frågetecken för Southgate så finns det enorma minus med alla engelska tränare. Ja. Och det är klart man kan plocka en tränare utifrån. Det tycker jag att de ska göra. Men då finns det roligare namn än Mancini. Du kan välja på hur många som helst. Mm. Men bara som är tillgängliga, möjliga och... Jag skulle väl... Han har i och för sig varit uppe på... Men om Southgate skulle bli tränare för engelska landslaget så är det ytterligare bara en befästelse över hur långt ner landslagsfotboll står under klubbfotboll. En tränare som alltså inte bedöms bra nog att träna Premier League ska träna landslaget i England liksom. Men det är så det har varit där. Det är också att deras, jag tror att det funkar på två sätt. Dels så såklart, men även det faktum att Mourinho ska lära det här laget. Att de stirrar sig blinda på... Ja, det hade varit spännande. Ja, det hade varit kul tycker jag också. Men det är ju, de stirrar sig blinda väldigt mycket på nationalitet när det gäller att välja förbundskapten och har gjort det länge. Och sen tjänar man ju mindre, trots att man tjänar väldigt bra som engelsk förbundskapten. 3 miljoner pund om året va? Går inte jämföra den förmodligen med Premier League. Det är ändå bättre än man gör i många klubblag dock runt om i Europa. Ja, i Europa. Ja. Men det finns bra tränare att ha. Precis. Samma diskussion nu som sker här lite grann med vem man ska välja av vilka anledningar. Det är ju ganska intressant nu i Aston Villa som ju sparkade Di Matteo. Där det är rätt många som säger att men ta den här David Wagner nu, den här amerikansk-tysken som är Klopps gamla assistent som gör succé med Huddersfield. De spelar liksom ganska modern högpressfotboll och gör väldigt bra på kort tid. Han fått det att funka där. Det är ju ett spännande val. Det är ett superspännande val. Och sen så är det rätt många andra som bara, det borde vara Steve Bruce. Det är ju inte teoretiskt möjligt att föra ihop de två i samma resonemang. Man får inte det. Det får man inte. Bob Bradley eller saknar man lite idéer och det är en struktur. Fattar ingenting liksom. Eller coach Bradley som han även kallas. Hans son har ju spelat i Roma om inte jag är helt fel. Spelar i Toronto nu va? I don't care if you think I'm an American and I don't know shit. Är det han säger. Men han tar över Swansea City och han var ju i Norge faktiskt. Och AIK var faktiskt och kollade på honom ganska mycket under en period när de under en av alla perioder de tänkte att de skulle göra sig av med Alm. Så var de och kollade på honom för att han gjorde ett väldigt bra jobb bort i Norge. Men nu tar han över Swansea. Och nu är det första gången amerikansk tränare kliver in i brittisk fotboll. Under amerikanska ägare. Ja. I det här fallet. Och det kommer han ha emot sig hela tiden. Mm. Och det har redan börjat hävdas att det är därför han får jobbet. Mm. Det är inte helt rättvist tycker jag. Han har ju liksom ett lite intressant facit från vissa andra sammanhang. Dock ska jag säga att trenden i Lavre där han var innan inte var bra. De förlorade väl, vad var det? Jag tror de hade en seger på 8 matcher eller någonting när han lämnade där nu. Men... Och det var en hel del andra tränare de intervjuade. Och igen, vi kan gå tillbaka till det igen. Diskussionerna har kommit att handla om varför de inte gav Ryan Giggs jobbet. Som att det skulle finnas någon sorts diskriminering av honom för att han är britt i det fallet. Jag tycker väl att det är ett... Walesare. Ja, exakt. Britt fortfarande. Ja, okay. men det är viktigt att stryka under det. Ett Waleses lag, och det var det Port pratade om. Att han skulle hem till Wales och göra sin liksom, fotbollsgärning där. Och det har varit på tapeten tidigare att han ska dit. Det som man börjar fråga sig med Swansea nu är lite vad de är som klubb. Om Bradley är ett uttryck för att de har tappat spåret lite grann. För det laget som kom upp som ersatte Paulo Sousa med Roberto Martinez och med Brendan Rodgers och sen tog in Laudrup. Och det var liksom, det har verkligen rimmat väl hela vägen. Till och med Monks första år var väldigt bra. Så har det ju någonstans känns som att de inte riktigt är
få samma Nej. Inriktning längre. Och det här är ju, om man säger, det han har stått för i alla fall när han tränar det amerikanska landslaget i fotboll, och liksom det har ju varit att han har ju varit en mer klassisk, det Brendan Rodgers och Monk och alla som, de stod ju för någon, om man säger, progressiv sätt att spela fotboll, men nu går de ju åt annat håll nästan, liksom. Ja, det går nästan inte att möta. Det går att möta, det går att nämna dem i samma andetag. Men det är verkligen, de väljer en ny väg nu med coach Bradley. Men det är väl så konstigt om jag har en ny ägare att du vill känna dig för lite grann. Jag tycker... Jag tror Jenkins styr fortfarande. Inte på samma sätt Nej. I alla fall. För då han har ju... Men alltså, jag tycker ju lite så ny, med många av de här tränarna du nämner, så de ändå varit intressanta för sin tid allihopa. Mm. Även Monk ju, som är en, men är ändå en oprövad, och Laudrup är ett spännande val. Mm. Det här är ju ett spännande val. Även om jag personligen inte tror på det här valet, så är det ju... Men hur spännande är han i... Alltså, om man varför ska ta det? Alltså, han har ju varit runt ganska mycket. Han har ju liksom visat på han... För bara spännande för att han är amerikan, för att det är nya banbrytare, de gör ju någonting nytt. Det tycker jag är spännande. Nej, sportsligt så kan jag hålla med om att det känns ju som att, och det lilla jag har haft att göra med hans lag, som ett hans lag, så har det, eller sett hans lag, så har det varit, som du säger, väldigt klassiskt och väldigt primitivt. Men vi pratar också ofta om den här pendeln slår ju. Mm. Om man har varit väldigt progressiv alltid, kanske man behöver putta tillbaka det lite. Det gjorde väl med Guidolin till viss del, eller progressiv, men det kändes som att... Ja. Men det var Hammarby-fansen tycker om... De har ju en erfarenhet av en amerikansk tränare och har amerikanska ägare, så att säga. Mm. Greg Berhalter. Ja. Det var ett riktigt jävla sänke. Du, i Italien då, så kom Sabatini is out. Han lämnar, han ska lämna. Häftigt. Otroligt häftigt. Vi har pratat om det nu i egentligen kanske inte i 5 år. Han satt ju 5 år i slutändan. Men vi har pratat om det i kanske 6 år. 3 år eller någonting. Va? Att det här är, att det finns, att han har en. Han kommer upp till en viss nivå, sen kommer han inte längre. Och nu kom det. Landslagsuppehåll. Man kan både byta tränare och sportchef för ett sånt, och så får man några dagar extra. Hans högra hand tar över. Ricky Massara, gammal vänster ytter i Pescara till exempel, kommer för övrigt i samma för, men vad har en sån som landar sånt där, får man säga, att om man inte blir tränare, men det är ju ändå ett drömjobb på något sätt, och har den där positionen i den staden, i det laget och alltihopa. Vad har han för bakgrund, vad har han för meriter för att ta det här? Ja, men precis då, han kom ju spelarmässigt, det är viktigt tycker jag, här eller var han faktiskt kommer ifrån. Han spelade ju ett väldigt offensivt Pescara en gång i tiden. Kom ju från Pavia i samma köp. Det var ett dubbelköp av Allegri, som ju någonstans hamnade kanske med på ett bananskal där. Ricky Massara var kanske det stora köpet. Pier Paolo Marino var det som handlade det till Giovanni Gallione, som ju var en väldigt offensiv tränare och mentor då till Allegri fortfarande. 4-3-3 är det som gäller. Några enstaka andra assisterande tränarjobb, och sen 2008 ihop med Sabatini, så det här är ju Sabatinis mest betrodda medarbetare som tar över. Och vad finns det då för andra grejer man kan tänka sig händer? Ja, dels har vi ju en konsulent som jobbar extra nu, har vi fått lära oss igen. Och Franco Baldini är ju inte alls out, utan han snarare tvärtom. Efter att han var ifrån ett tag så är han ju numera och fingrar, och alla är ju ganska övertygade om att det är han som berättar för Palotta vad det är för uppställning som ska gälla här. Det vill säga Baldinis inflytande såklart. Han flyttar fram positionerna. Kommer han verkligen ta... Det finns ju några arbetslösa, tunga sportchefer som man skulle kunna tänka sig. Pier Paolo Marino är ett bra exempel. Han har ju dessutom varit verksam i Roma tidigare. Men jag har svårt att se att han skulle gå in och göra det. Jag tror inte att någonting händer egentligen under den här säsongen, utan det är väl inför nästa säsong i sådana fall. Det jag tycker smarta pengar, ett smart, jag säger inte att det är favoritspelet man ska spela på, men ett väldigt intressant hade faktiskt varit Carli, sportchefen i Empoli. Skulle kunna fungera alldeles utmärkt här, det är jag helt övertygad om. Man pratar ju om Monchi till exempel, att Monchi vill liksom göra någonting annat, det här skulle kunna vara. Men att ta en utländsk sportchef, alltså jag är väldigt skeptisk. Du tror skeptisk. Att det här är en övergångslösning? En spansk, eller? Jag tror att det är en övergångslösning. För jag tror, man ska inte ta det för givet, men jag tror ändå att vi landar i någon, det vill säga inte att han försvinner,
eller rättare sagt den dagen han sätter sig någon annanstans, då är de smarta pengarna på att han försvinner från Roma, för att han är ju, det här är ju mästaren, det här är eleven. Och jag uppfattar honom som extremt skicklig, men jag tror inte att han är i positionen eller situationen än, att han som då att det är viktigt för honom att gå in och köra. Hur själv. Hur bra är Sabatini? Ja, han är ju bäst i världen på att talangscouta, och han är sämst i världen på att bygga helheten. Så som sportchef är han ju ganska kast, då kan man ju tycka. Jag delar ju Christians del, inte att han är sämst i världen, men att han har varit för trigger-happy under alla år, sålt för tidigt och sådana här. Men när man sammanfattar hans period i Roma så har han netto spenderat ungefär 10 miljoner per år, euro per år, och gjort Roma från ett lag som... han tog över som sportchef, så var det mycket att göra, till faktiskt ett ganska bra lag ändå. Så han har gjort en bra resa och han har byggt upp någonting, men han var ju inte rätt man att ta det vidare, och det har ju vi konstaterat att han borde lämnat kanske för 1-2 år sedan. Men sammanfattning så har han ändå gjort, det är en bra resa han har gjort. Fattat att han har 10 miljoner euro netto per år. Ja, så alltså, ekonomiskt kan man ju säga så har Palotta på ett sätt alla anledning att vara nöjd, därför att om du tittar på marknadsvärdet på Roma, och det finns ju folk som tittar på de där siffrorna och skriver ut dem, det finns på Twitter och allt annat, så är ju laget värt 4-5-6 gånger mer än vad det var när han tog över. Så det är klart att då, samtidigt har ju priserna på ett sätt skjutit i höjden under den här perioden, så det gäller ju att tänka vad det är man läser för siffror också. Han beskriver ju själv det som ett stort misslyckande, eller att han ändå misslyckades i slutändan, för att det handlar om att han ville göra, och det var hans egna ord, han ville göra kulturrevolution. Han ville revolutionera sättet som man gör fotboll på, hur man rattar fotboll helt enkelt, hur man gör grejerna i Rom. Där kan man bocka ord rattar alltså. Ja, det kan man göra. Och han känner sig, men jag misslyckades med det. Det ska vara ett tvång för Roma att vinna, inte bara någonting som kanske händer och det är bra om det händer, utan han var ju såklart ute efter att ta det här steget, det som är Juve-steget då, om man nu får kalla det det. Man konstaterar att han var någonstans i slutändan inte ens nära att sätta det steget. Och det var ju ingen... Jag menar, det var ju självklart att inte han skulle kunna ta det steget. Det behöver man ju inte vara Einstein för att se. Däremot kanske det fanns annat i det här Roma-projektet där man då kanske skulle kunna kräva... Baldini pratar ju också i termer av... Nu kommer jag inte ihåg om han nämnde just kulturrevolution, men det handlar ju om att göra fotboll på ett helt nytt sätt. Det var ju väldigt viktigt när amerikanerna kom här, och väldigt viktigt på det sättet som Baldini ville jobba på. Och där är man ju inte alls än, det är bara att konstatera. Och sen kanske viktigaste beviset för att det här ändå inte är framgångsrikt. Juventus 5 raka titlar. Vilka 5 säsonger är det? Ja, det är de 5 säsongerna han har suttit och rattat en av de svåraste ärkerival, kan du argumentera för. Alltså är det såklart ett misslyckande. Din största rival, du har ändå en jävligt stor piazza där det faktiskt, även om det inte händer ofta, så kan du vinna ligatitlar. Hade han varit en fantastisk sportchef, så som Franco Baldini var kring millennieskiftet, han vann ligatiteln, han vann inte ligatiteln. Det finns en skillnad såklart. Otroligt sliten, den här Massara. Alltså, jag har sett den mest, men titta på honom. Gammal när sov han senast liksom? Ja, men apropå sova, Sabatini pratade om, han var ju också, det kom ju det här med att sättet att göra fotboll på helt enkelt, att amerikanerna och Palotta, de vill göra på det här sättet och det funkar inte längre, vi jobbar inte på samma sätt. Och det var ju just det här apropå sova, tyckte jag var väldigt fint att sa han där, jag är så trött på de här mötena med algoritmer och olika värden som ska presenteras. Jag vill ligga sömnlös på natten och fundera på om jag ska ta den här gubben eller inte. Det är hans sätt att göra fotboll på. Han vill inte ha någon, är du med, man i boll eller andra grejer. Ah, så att det här är ju två världar som kraschar också. Det är ju mycket saker som är intressant här. Den man i boll-grejen kan vi absolut återkomma till, tycker jag. Men jag vill bara säga att jag håller ju med om att man kan göra jämförelse med Juventus som har gjort en liknande resa, samtidigt gick de från att vara lite för Roma, men inte mycket för Roma, till att bli en av de ledande klubbarna i Europa. Det är för att Marotta är en fantastisk sportchef, och jag håller med att Sabatini inte är det. Men Sabatini har ändå varit en bra sportchef. Han borde kanske lämna för 2 år sedan, för där Roma stod då var det liksom en jävligt bra resa man har gjort.
med spelaren. Jag skiter i värdet på truppen, men kvaliteten på truppen sett till vad man har spenderat var faktiskt riktigt, riktigt bra. Netto spenderat, ska vi säga. Därifrån har han inte tagit nästa steg. Och det håller jag ju med Christian, att det här borde han ha bytt. Så jag tycker det är intressant det här med Moneyball-grejerna, för det är väldigt populärt nu för tiden att kolla statistik. Och jag har spenderat väldigt mycket tid och läst statistiska rapporter från fotbollsmatcher och jämfört det med vad jag sett och sådana grejer. Och vad jag landar i, följer man Moneyball-teorin så blir man som bäst average. För det är det det är. Sportsligt average. Yes. Ska man bli bäst så måste man faktiskt avvika från det och göra precis det som Baldini gör. Eller Sabatini gör. Man måste äta och sova och göra beslut som grundar sig i någonting. Och man någonstans också som inte finns i den här Moneyball, det du sa tidigare, Bosse, det var ju det är ett lagspel. Att få upp ett lag, en grupp, det kanske inte är de som har den bästa statsen just där och då, utan det kan finnas andra. Jag vet att i Norrköping, om man nu ska ta in hem, så Falk och Lander pratar om att det kanske inte är den bästa spelaren, men kanske den bästa spelaren i omklädningsrummet. Alltså vet så, alltså det finns ju värden och liksom värden som man inte riktigt kan ta på för att bygga ett lag. I baseball så är det ju, där är det ju liksom statistik och Moneyball bygger ju på det. Liksom, och amerikansk sport rent allmänt är ju mycket mer detaljer. Moment, så att man kan liksom medan fotboll är mer flow och det är mer känslor. Det är något annat. Det är viktigare. Ja. Men du, jag tänkte, vi har fått en... Men det, med det sagt, vi kan väl bara säga för att jämföra med Juventus eftersom vi gör det. Så det där är ju Paratici. Det är ju exakt samma person vad jag kan se det, med samma färdigheter, samma kunskaper. Och sen Baldini som då cirklar kring Roma är ju såklart den som ska jämföras med Marotta. Och då kan man ju bara konstatera att ha någon som cirklar kring Roma, Marotta är i Juventus varje dag. Det är det Roma har ett behov av, inte minst om man då har en president som inte är där eller i alla fall i stan eller i landet varje dag. Så att det är ju ganska självklara pusselbitar som Roma har kvar och peta in. Det är inte så märkvärdigt faktiskt. Han har ju sagt det, att en del av mig vill bli tränare. Jag vill alltid vara en del av Roma, men han har också gått ut och sagt att han tror nog inte att det hade passat honom att bli tränare. Men ungdomstränare kanske. Men det för obskyr tillvaro. Du har pratat en del om Juventus nu, och Juventus är ju en klubb som är känd för att lyckas sätta målvakter. Det kan man väl lugnt säga. Och Jonathan Nilsson har skrivit till oss på Twitter. Vore intressant att höra er diskutera klubbar som har historia att sätta målvakter. Och Jove frågetecken, men Jove vet vi ju. Mm. Apropå då Sabatini, jag tycker inte han har satt de senaste vänner här med målvakt på ett bra sätt. Säga vad man vill om Sabatini, när man tittar på vad han som sportchef faktiskt, hur hans lag ser ut och vilka lagdelar som fungerar och allt det där, så är han ju urusel på backlinjer, hävdar jag bestämt, och han har också en tradition absolut av att inte sätta keeprar, och det var ju även så i Palermo, vilket ju var och mest talande någonstans var ju att när han röjde runt i keeprarna, då fick han nästan bäst resultat, men på kort sikt, men på lång sikt så satt inte keeper-positionen. Men vilka klubbar känner man, vi vet ju att om man tar i Spanien så kan man väl säga jag tycker Barcelona hade under en period ganska svajigt med Rudolf Hesp som stod där, som var en riktig Vitor Baia var det också. Han är fantastisk. Som var också lite svajigt. Han var reta en gång i tiden som inte lyckades där riktigt. Ja, fast han var ändå landslagsvarig. Men någonstans så fick ju de sin upprättelse någonstans när Valdés liksom plockades in. Och det var ju Rijkaard tror jag som... Eller var det Fanchal? Det var Fanchal tror jag, va? Men vill han ha klubbar? Är det det han vill ha? Exakt. Men Bayern sätter väl målvakter väldigt ofta? Exakt. Bayern München är jävligt bra. De är proaktiva på det där. Hade någon riktigt konstig grej med Hans Jürg Butt ett tag där? Men annars ja, han var inte så dålig ändå. Men vad bra straffläggare om inte jag helt fel. Var ju Hans Jürg Butt. Men de verkar... Tarsilaver. Ja. Han stod här i Strasbourg. Ja. Men generellt sett kan man säga att i Tyskland är min bild av att de är väldigt duktiga. Dels att de har en tradition av att fostra bra målvakter. De har ju
tidigt var de ute med och med målvaktstränare och väldigt långt fram med målvaktsövningar och sådana saker. Men där sätter de målvakter rent generellt. Men det är ju intressant, stora tränare som vi liksom någonstans, Sir Alex har haft problem att sätta målvakter genom åren. Arsene Wenger pratade vi jättelänge om att han hade problem att sätta målvakter. När hans företrädare var så duktig på det. Ja, vilket han var, får man ändå säga. Men vilka sticker ut? Vilka är bra på att sätta målvakter? Juventus verkar ju ha liksom, det är inte så svårt, de har haft Buffon ganska länge nu. Och innan det var det... De jobbar ju med sjok på ett annat sätt. Så, men de är ju ändå hög, även om de hade en dipp då med Calciopoli och allt det där, så har de ändå långa sjok som blir så... Det blir ju liksom över decennier vi pratar om, och det är ju såklart otroligt fantastiskt. Men det tycker jag... Det är ju på ett sätt inte att det är lättare, för att att ta sig dit är ju såklart en otrolig, så att säga, bedrift och historia som ska med där. Men titta på Atletico Madrid då, som Madrid ju faktiskt behöver avpolitera. De har ju befunnit sig i en situation där man har behövt, okej, vi går in och kör en säsong, två säsonger. Sen så måste personen ifråga vidare, för han kanske har varit lånad då i flera av fallen. Den målvaktsgärningen tycker jag kanske är ännu mer spännande och mer imponerande i sådana fall. Men ditt Chelsea har väl under en rätt lång period nu, i alla fall senaste 12-13 år nu, det har varit check och sen Courtois. Och det Curicini var innan, tyckte jag var bra. Som jag har funkat. Edgöj får vi inte glömma som bort heller. På sitt sätt. Ja. Sen så själva vårt stora breakthrough var ju när Dimitri Karin värvades säsongen 92-93 någonstans där. Det var ju... Lysande EM 92. Det var ju liksom unheard of att en sån klassspelare skulle landa in i Chelsea tillsammans med John Spencer som fortfarande var på plan då. Peter the Cat Bonetti hade ni också. Ja, exakt. Ja. Så att det finns det. Men å andra sidan så är det ju lag som är defensivt orienterade. Det känns ju alltid varit det innan den här ryssen kom in och ville spela kul fotboll. Så har det ändå, då har de suttit. Juventus har ju genom åren inte heller varit det här sprudlande laget, utan har ju varit det. Ditt Arsenal har inte heller historiskt sett varit, när de satte mål, varit det sprudlande. Atletico de Madrid nu är ju inte här, de spelar fotboll och sådär, men det är ju inte 6-0 man tänker de vinner med, utan det är så. Så att det finns någonting i klubbarna där som är intressant. Förutom så här så tycker jag Liverpool känns som att de alltid har frågetecken runt sin målvaktsposition. Även när det känns hyfsat bra där, så har det varit de senaste 15 åren i alla fall. Så det fast Pepperina, liksom, det är alltid konstiga målvakter i Liverpool. Fast jag skulle backa ännu längre tillbaka, och jag tyckte ju ändå att när Bruce Scoblar var målvakt, så hans galen, alltså hans, att han var så labil i sitt spel gjorde ju att hela klubben och Liverpool fick liksom en edge till sig, till sitt spel. Men vill man ha det? Ja, då ville man. De vann ju mycket då. De var ju bäst i Europa. Men sen så kom ju David James. Ja, han var inte bra. Nej, och han, alltså ryktet om honom som den här nästa stormålvakten, tror jag kanske var lite betungande för honom. För att han, där kunde det kastas in en hel del. Det är så imponerande med Juventus, för där är ju hela tiden tyngden på axlarna på den då som kliver in hela tiden och ska vara en arvtagare efter de här otroligt stora keeperna vi pratar om. Vi pratar Kombi, vi pratar Soff och vi pratar Buffon då, till exempel. Det är ju så, den pressen är så monumental, så jag tror att den går inte ens att... Martin kanske har spelat fotboll och han kan känna att han har varit i närheten, men den är ju så monumental, den pressen, för du vet ju om att du är i alla fall ett italienskt perspektiv som står sig väldigt bra i ett internationellt perspektiv. Du är utsedd till Guds son, eller vad man nu ska säga, i ett målvaktsperspektiv. Och de som pallar det är ju wow. De är ju verkligen inte ens på ena handens finger, utan de är ju förmodligen bara ett finger på den där handen. Och det är därför också som de väntar i min värld lite. Jag säger inte att de väntar för länge, men de har ju sannoliken inte bråttom med att göra det där valet. Vi var ju ganska säkra på för 4-5 år sedan att de skulle känna på. Det har ju dykt upp helt fantastiskt lovande italienska keeper. Det har varit Bardi, det har varit Leali, det har varit Skuffet. Alltså, för en neutral betraktare har det sett ut som fan, shit, det här kommer bli riktigt bra. Inte självklart ny Buffon, men här kanske de hugger ändå.
men de bara iskallt bara väntar, och det är så otroligt imponerande. Förstår du hur förstår du sjukt det var ändå att under en period när Buffon var första målvakt så pratades om Alex Manninger eventuellt skulle kunna liksom fasa ut honom och kliva in där istället. Manninger finns väl knappt ens idag. Men Real Madrid har ett problem också. Ja, men, det får vi ju, ja. Han hade ju, och det har han ju fortfarande i viss mån, så att det har ju klart varit man, de måste men då ju var det Asturaro som var heta nej jo, Peruzzi var det är en väldigt fin energi var det. Men Peruzzi var ju fantastisk. Också skadebenägen när han kom till stora mästerskap. Ja, fast han var, blev det alltid Paljuka. Men Real Madrid tycker jag har satt målvakter ganska fint. Ja, vad är det för keeper då? Bojo är min första Real Madrid-keeper i alla fall. Ja, Irner var ju där och sen så Casillas såklart. Sen överraskande fint med Keylor Navas. Det ja, trodde exakt. Man inte förhand att det skulle vara så bra som det har varit. Det är lite ont att Barcelona har sålt sin ändre. Under alla år jag har följt Barcelona tycker jag Barcelona har haft en riktigt bra keeper. Victor Valdes? Nej, jag tycker Bravo. Okej. Okay. Jag tycker Bravo var fantastisk i Barcelona. Och honom sålde de nu. Jag förstår ju poängen med tanken med Ter Stegen, men jag tycker Ter Stegen inte... Jag tycker inte. Det är lite... gammal Ter Stegen, 22, 23. Ja, sånt. Sånt. Så. Där vill de kunna stegen, växa in i... De stegen måste ske rätt snabbt. Ter Stegen. Shit. Ja. Men jag tror inte att de tar dem. Och det är så tråkigt är att Barcelona... Den är svår att få in på bingon. Ja. Eller man kan ju omskriva den med ordlek från... Göteborg. Fortsätt. Jag kom av mig. Ja, men Ter Stegen. Vill du dra någonting med Kevin Trapp och Trappa också? Det finns massa. Ja. Är det Ariola? Så har han petat honom nu i PSG? Nu har jag koll. Ariola är ju bättre. Ja, men han petat Trapp. Finkeeper. Ja, kan bli fantastisk. Jag tycker jag Du, bara lite snabba grejer då. PSG och Valencia grundar e-sportlag. Det känns inte som jag vill prata någonting. Jag gillar inte e-sport. Jag kan konstatera att gillar du inte e-sport? Ja, men jag gillar det, men jag... Då ska man börja prata CS igen här. Det är alltid så. Counter-Strike. Gillar du Counter-Strike? Jag spelar aldrig själv, men tycker jag är kul att kolla. Alltså, okej, men då ska jag säga så här. Jag tror att jag ska kunna bli hooked på det, men jag blir åksjuk utav det. Jag tror att jag har för bra balans. Det är därför. Precis, du har för bra balans. Ja. Ja, det var bra. Ja. Det var bra. Nej, jag vet inte om vi tar upp det här dock. Nej, men, nej, det förstår inte jag heller. Ta bort bilden. Ja. Men jag tycker att det är kul. Ja, men alltså, det är kul när man... Jag har blivit så dålig. Football Manager är kul. Ja. Det är roligt. Men jag har större förståelse för att jag tittar ju hellre på några av e-sportsgrenarna än en del en OS till exempel. En vad? En OS. All right. Ja, men det är ju det är länge sedan jag såg ett OS. Ja, men det var ännu längre sedan jag såg en e-sporttävling. Ja, ska jag berätta något roligt då som vi fick på Twitter? Apropå roligt, vad ja, kul. Är det bingo igen nu? Nej, det är inte bingo. Alltså han Letchkov. Här har ni en bild Jordan på honom. Letchkov. Ja, Jordan Letchkov. Ni ser där. Ja. Han har hår nu. Han som sänkte Tyskland. Vet du hur gammal han var Gud. Under VM 1994? Där den här bilden är ifrån. 25. 26. 27. Ja, ja, nästan. Alltså den frillan. Och det roligaste också är ju att igår i Örebro så skulle Sverige möta Bulgarien i någon form av nu ska vi mötas igen och alla stora ska dit och så. För vissa dök inte Brolin och några till upp. Men det roliga är ju ändå att Storchkov inte dyker upp. Det är ändå en man som han... Vadå, trodde han att han skulle dyka upp? Nej, men det är det som är så roligt. Han har tydligen sagt att han ska komma, ja. Men han dyker inte upp. Och jag blev nästan glad över att Storchkov inte dök upp. Eller? Nej, fan ska jag fan inte eller? På den typen av grejer. Han var först att skapa den riktiga. Ja, den är så bra alltså. Alltså, han var ju under en period i Barcelona overkligt bra, ska jag säga. Var det Letchkov han hette, eller? Ja. För han som nickade in mål mot Frankrike i 93 kvalet som gjorde att vi gick till VM. Jag tror det. Visst var det jag tror det. Ja, det, men det är Sveriges viktigaste spelare om tiden. Ja, en utav dem. Mm. Men visst var Storchkov jävligt fin i Barcelona? Ja, absolut. Och då kan vi ju prata om inte en annan best. Position som någon best, klubb men... är väldigt duktiga på, det vill säga ytterpositionen. För jag vill ändå se honom som ytter. Ja. Snacka om Barca och alla de här jävla yttrarna. Ja. Där är ju någonstans Figo var i hyfsad förlängning på Storchkov. Viktor. Helvete, vad fina de är på Luis den positionen. Enrique.
Han är ja, central. Nej, fast han började där ute. Ja. Och... Han stod för att göra att han kunde användas lite överallt och var alltid bra. Liksom. Han var jävligt fin. Men det var ju fina sådana spelare. Bakero gillade jag som mest central mitt fält. Den lilla... underskattad liksom. Ja. Men var du med nu på, vi måste få reda ut en grej här nu. Det var ju ett mål här nu som var så otroligt likt Bakeros nickmål på IFK Göteborg. Vad var det nu då? Jag kommer inte ihåg. Pratar jag har smsat om det där. Har vi? Det kommer inte ihåg. Nej. Det roligaste är ju ändå, om vi ska avsluta, den här telefonen som Christian Borell har är ju en Sony Ericsson. Nu har du fått ett... Skönt att du håller på det. Nu, är det lite, nu har du fått ett lite postmeddelande där. Lite brev där. Det är någon som vill något. Ja. Den är ju klassiskt bra. Men jag har aldrig sett Bojan Djordjic lysa upp så mycket som han fick syn på den här telefonen. En burner! Ja. Du har en burner. Tidigare är såna här liksom hårdvaluta i Västerort. Därför att man kan snabbt byta simkort. De slänger sig för någonting. Och så bara byta. Så är det. En burner. Så att Bojan helt hundra på att Christian har de fiffen på gång. Läst, ja. Ja. Riktigt. Fan, har du sånt telefon alltså? NSA har svårt med dem där alltså. Härligt, fan vad roligt. Nästa vecka är ju, kan vi konstatera att det här förbannade landslagsuppehållet är över. Hata landslagsuppehåll. Gör du också det? Inte lika mycket som förut. Nej, för att du sitter på din pedestal nu och får åka dit. Det fortfarande gör. Ja. Men vi andra vanliga, vi gillar dem inte. Så att nästa vecka är vi tillbaka. Är det 17:e. Då kommer Adam Nilsson tillbaka. Då blir det lite mer tysk fotboll. Kul. På Bob Bradley. Jag inte Leo var här idag. Han fick skjuts av Bob Bradley i somras runt hela Lövs träningsanläggningen. Han har perfekt av honom. Ja, det har varit jättekul. Vad hette sonen Bradley? Jag kommer inte ihåg. Michael. Spelade i Roma bland annat. Och Kievo. Och sen fick han åka hem till Kanada igen. Ja. Men han var ganska bra både Kievo och Roma. Ja, framförallt var han ju, det var ju en klassisk när Sabatini är som bäst. Handlade honom för ingenting, sålde honom för 9 eller någonting. Det vill säga rätt hyfsad efter ganska kort tid. Och han hade gjort helt okej bra i Roma för också. För Sabatini mittbackar. Vad du menar är att han är dålig på att och behålla dem då möjligtvis. Men det jag menar är att hans förmåga att bygga försvar över tid, det är ju det handlar om. Ska han vinna ligatitel så måste han ju någonstans... Då har man en BBC där bak. Marquinhos, ja, du kan inte sälja... Men hade han varit i ett läge där han hade faktiskt sett till att behålla... Han kanske kunde behållit någonting i backlinjen snarare än att haft ett bra transfernetto. Ja, men jag menar mittfält, alltså, han kanske fingrade i fel backlinje. Han kanske tar det bra. Pojkar, ni får fingra vidare på backlinjen och Sabatini. Det intressanta är ju var han dyker upp. Ja. Det här är ju en av världens främsta ändå, och han ses ju med rätta som en av världens främsta att fixa cash till klubbar. Så jag menar, den långa listan, alltså det är en lång lista på de som vill ha Sabatini. Det kommer vara Sabatini och Monsieur som sitter där. Ja, det kanske inte vore den bästa kombinationen. Nej. Men en intressant. Intressant, ja. Ja. Men allt som är intressant är inte bra, märkväl. Vi lever ju i intressanta tider. Det betyder inte att det är bra tider nu. Nej, exakt. Jag tycker att det är bra tider. Vi tar det sen efter det här. Ja, vi tar det sen. Låt vi dem gå. Ja, precis. Du, Bosse, tusen tack för att du kom hit. Ha så kul på Nationalarenan ikväll. Du lär sitta där i logen och trycka i dig mat från Café Opera, tror jag de kommer från. På ståplats, eller de har ingen som kanske. Nej, precis. Och Noah kommer sitta och trycka på pressläktaren. Gå ner och 700 spänn kostar idag, sitta på pressläktaren. Nej, det var alla andra biljetter just. Ja, just det. Kostar 700 spänn? Nej, det var någon etagebiljett som kostar 700 spänn. Och så kommer man gå ner och hitta en intressant vinkel och skriva en tyckare på. Töntigt. Christian, du kommer gå ut och leva livet, insupa livet, kanske ta en kaffe och ja. Avsluta bok. Det står högt på agendan. Det är klart du ska. Precis. Allt är bra med avslut. Matfotografering 15:00. Jag tänker inte säga var. Nej. Men alltid bra med avslut. Härligt, Martin. Tack och tack för att ni tittade. In på Facebook så får ni vinnaren utav Ivan Torina handskarna där också. Ses om en vecka. Hej då.